Så, kära vänner, medborgare som sitter och tittar och lyssnar på oss på webben och övriga intresserade på digitala medier, ledamöter, ersättare, åhörare och tjänstepersoner, varmt välkomna till kommunfullmäktiges sammanträde i Malung-Sälens kommun. Hoppas alla haft en riktigt underbar sommar. Och det ni kan göra under mötets gång är att uppdatera era iPads. Så har vi nu även fått in valberedningens punkter. Så totalt ska det finnas handlingar under de flesta och det är 50 punkter totalt på dagens sammanträde. Det har blivit en uppdatering alldeles precis här nyss. Men med det så förklarar jag sammanträdet öppnat och vi ska genomföra ett upprop. Varsågod. Socialdemokraterna, Hans Unander. Sofia Söderström, S. Ja. Jörgen Norén, S. Ja. Åsa Hedlöf, S. Ja. Lars Nyman, S. Ja. Lilian Olsson, S. Ja. Jan Jespersen, S. Ja. Artem Adylev, S. Ja. Carina Albertsson, S. Ja. Monica Landström, S. Ja. Kjell Jansson, S. Ja. Birgitta Örjas, S. Ja. Bengt Nilsson, S. Moderaterna, Mikael Östling. Ja. Kristina Bäckman, M. Ja. Erik Gustafsson, M. Ja. Brita Solin, M. Ja. Jörgen Lind, M. Ja. Sören Bjurström, M. Ja. Ulf Andersson, M. Ja. Hans Lind, M. Ja. Martin Kageman, M. Ja. Sverigedemokraterna, Anders Rosén. Mikael Palm, SD. Ja. Katarina Larsson, SD. Ja. Lars Magnusson, SD. Ja, Per Gunnar Engemoen, SD. Ja. Landsbygdspartiet, Oberoende Malung-Sälen, Arne Söderbäck. Ja. Thomas Isaksson, LPO. Ja. Irene Fjälldal, LPO. Ja. Centerpartiet, Agneta Ås Sivertsen. Ja. Anders Westerlund, C. Ja. Vänsterpartiet, Karin Ek Lissbol. Ja. Lena Olsson, V. Ja. Liberalerna, Thomas Eriksson. Ja. Så har vi kommunfullmäktiges presidium. Ronny Larsson, S. Ja. Andreas Möllenberg, SD. Ja. Håkan Söderman, M. Ja. Så. Då går vi på punkten 3, val av justerare, och det finns förslag på Kristina Bäckman från Moderaterna och Anders Rosén, Sverigedemokraterna. Och justering sker tisdag 3 oktober 08:15 kommunkontoret Malung. Kan vi välja dessa? Punkten 4, anmälan av interpellationer, motioner och frågor. Och då finns det 3 interpellationer och 2 motioner. Och det är en interpellationsfråga till kommunstyrelsens ordförande Hans Unander från Landsbygdspartiet Oberoende Malung-Sälen. Det är en interpellation om kostnadsläge på simhallen från Vänsterpartiet till Hans Unander. Och det är en interpellation medel till kommunstyrelsens förfogande till Hans Unander ifrån Vänsterpartiet. Får dessa 3 interpellationer ställas? Sen har vi 2 motioner. Och det är en motion om att öka säkerheten som inlämnad ifrån Liberalerna. Alltså öka säkerheten inom kommunens förskolor och lågstadium. Och det är en motion om utred nyttan med kommunägda Gossels AB från Liberalerna. Kan vi besluta att överlämna dem till kommunstyrelsen för beredning? Ja. Punkten 5, återredovisning av kommunstyrelsen och Malungs AB. Då lämnar jag ordet till kommunstyrelsens ordförande Hans Unander, Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, ordförande, fullmäktige, ledamöter och åhörare. Ja,
Jag tänkte bara säga några övergripande saker innan jag släpper in Kristina här som är bredvid mig, som är vår kommunchef, som hon får redovisa för kommunstyrelsen. Men som ni vet så ett stort arbete som vi i kommunstyrelsen har diskuterat och lagt tid och kraft på det är att försöka få en budget i balans inför 2024. Och det tog väl sin stora liksom kraft i förra tisdagen när vi hade diskussioner om att vi behöver göra åtgärder för att få en budget i balans. Och det här är ju någonting som är väldigt tufft och jobbigt att jobba med. Samtidigt som vi vet att i längden de allra flesta liksom resurserna som vi har inom kommunsektorn blir mindre och mindre just nu. Och det har ju gjort då liksom att vi behöver göra nedskärningar. Och vi vet också att den personalen vi har skulle vi längden vilja ha kvar. Så att det är ju en sån sak som vi har lagt mycket tid, ork och kraft på. Sen har vi en hel del med investeringar som vi håller på med på olika sätt som ligger under kommunstyrelsen. Och det är ju allt ifrån det största som är liksom simhallen som vi återkommer till andra investeringar som också kommunstyrelsen följer ganska mycket i vad som händer på de investeringsbitarna. Men under den här punkten så tänkte jag ändå ta med en punkt som jag tycker är väldigt angeläget för kommunfullmäktiges ledamöter och ni som är representanter för olika partier som finns i riksdagen. Och då är det som så att man har tillsatt en utredning. Det var den socialdemokratiskt ledda regeringen som tillsatte en utredning om skatte- och inkomstutjämningssystemet. Och det här har man nu då fortsatt i den här regeringen som är nu moderatledd, att man nu för en diskussion i en parlamentarisk utredning kring skatte- och utjämningsförslagen och inkomster, också utjämningen där. Och här finns det en del saker som jag skulle vädja till er som är med i centrala uppdrag i olika politiska partier att sätta er in i den där frågan och se på vad som händer i den där frågan. För det kan finnas en del diskussioner i den där frågan som kan få ganska stora konsekvenser för Malung-Sälens kommun. Och det är allt ifrån att man nu diskuterar och liksom hur man ska fördela över landet. Storstad, landsbygd. Man för diskussioner om hur man ska utjämna skillnader på olika sätt när det gäller SSS. Och sen det som kanske skulle kunna beröra Malung-Sälens kommuns mest, det att man funderar kring det här med fastighetsavgiften. Så det är bara ett medskick som jag tänkte att jag ändå tar i det här tillfället. I övrigt så har jag tänkt att Kristina får ordet och föra kommunstyrelsens talan. Tack. Tackar. Då ska vi se om Titti kan hjälpa mig att få upp bilderna lite grann först. Jag kan säga medan vi väntar på bilderna då att jag kommer att dra lite övergripande först om kommunstyrelsens verksamhet under det här året. Och sen är ju en stor fråga i vår kommun just nu bygget utav en ny simhall. Så att en del i kommunstyrelsens information här nu, det kommer att bli en information ifrån Henrik Jonsson som är chef för service och teknik och Tobias Birgersson som jobbar på ekonomikontoret då. Och det kommer att handla om simhallen så att ni får lite mera information där om läget. Och det är ju jätteroligt att se nu att det har växt fram en fin byggnad som snart ska få sin fasad. Det kommer grabbarna att berätta om. Ja, men vi börjar i den här inledande delen då. Och kommunstyrelsen, vi kan byta bild till det. Kommunstyrelsen har ju en liten särskild roll ibland kommunens nämnder. Man brukar säga, och det här framgår också i reglementet för kommunstyrelsen, att KS har en ledningsfunktion. Man ska leda och samordna förvaltningen och kommunens angelägen och ta uppsikt över andra nämnders eventuella gemensamma verksamhet.
Man säger också att kommunstyrelsen ska leda kommunens verksamhet genom att utöva en samordnad styrning och leda arbetet med att ta fram styrdokument för kommunen, då, styrfunktionen. Och tredje punkten, kommunstyrelsen ska följa de frågor som kan inverka på kommunens utveckling och även ekonomiska ställning och fortlöpande i samråd med nämnderna följa de fastställda målen och återrapportera till fullmäktige. En uppföljningsfunktion. Så jag tänkte ta lite grann avstamp i just de där punkterna i den här presentationen då. Vi byter bild. Först kan vi titta lite grann på hur vi ser ut. Och ni som har läst handlingarna noga idag kommer att se att den här bilden, den känner ni igen från ett beslutsunderlag som finns med vid dagens sammanträde. Det är precis som Hans sa vid inledningen här att kommunstyrelsen tog för ett par veckor sedan ett beslut om anpassningsåtgärder för att vi ska kunna nå en budget i balans. Och en del i det beslutet det var att vi har fått lite nya namn inom kommunstyrelseförvaltningen. Och det tänkte jag värt att nämna. Så att från och med nu då så de verksamhetsdelar som finns under kommunstyrelsen, de kommer att heta IT-funktion, kanslifunktion, ekonomifunktion, personalfunktion, service- och teknikfunktion, markfunktion, kommunikation och sen har vi näringslivsprojekt. Ifall ni ser att vi byter lite namn och vi har velat att renodla namnsättningen i förvaltningen då. Och i stora delar så är ju KS-förvaltningen stödfunktioner till övriga nämnder. Vi byter bild igen. Jag tänker med anledning av det här med ledningsfunktion och styrfunktion så tänker jag att det är värt att nämna att många av er har ju varit med under vårens arbete med att ta fram en ny målbild för kommunen. Och målbilden den är ju antagen här i fullmäktige också. Och den kommer ni att se nu, den kommer att bli en ledstjärna för hur vi lägger och planerar verksamheten ute i nämnderna. När vi ska bygga våra nämndsplaner inför 2024, då är den här nya målbilden ledstjärnor. Så också i bolagen, våra bolag då i kommunen. Ja, ni ser det finns ju tre övergripande målområden med omsorg och trygghet, lärande och livskvalitet och hållbar tillväxt. Ni kommer att känna igen ute i nämnderna hur vi kommer att jobba med det här då. Då försvann bilden, Titti. Ja. Vi byter sida. Och så här ser sidan två ut i målbilden. Så att när vi nu in på höstkanten börjar med planeringen inför kommande år, då är det här som vi tar avstamp i. Vi kan bläddra bild. Sen lite grann om var står vi idag i den kommunala organisationen. Och vi har ju ett ärende idag som handlar om anpassningsåtgärder för en budget i balans. Och dagsläget kan väl sammanfattas som att ja, men vi har ett oroligt omvärldsläge. Vi har en hög inflation, vi har höga räntor. Vi ser höga priser på livsmedel, drivmedel, energi till exempel. En stor ekonomisk osäkerhet. När vi tittade i årsprognosen per april så såg vi att nämnderna flaggade för underskott på sammanlagt 23 miljoner. Vid nästa fullmäktige så kommer ju frågan om delårsbokslut per augusti att behandlas. Och det ni kommer att få se då det är att det har dragit iväg ytterligare. Så att underskotten prognostiseras som ännu större. Där vi står nu då. Så att med det som grund så ser vi att inför kommande år 2024 så beräknas det att vi saknar i storleksordningen 40-50 miljoner för den samlade kommunala verksamheten. Och det är med anledning av det då som kommunstyrelsen för ett par veckor sedan tog ett beslut om anpassningsåtgärder då rörande organisation.
Vi byter bild. Det beslut som kommunstyrelsen tog, det innebär att vi kommer att göra och vi arbetar för fullt just nu i organisationen då med anpassningsåtgärder. Och i kommunstyrelsens fall så är det anpassningsåtgärder i storleksordningen 5,2 miljoner. Sen berörs alla nämnder och förvaltningar. Barn- och utbildningsförvaltningen, i det beslut som KS har tagit, så kommer den nämnden och förvaltningen att beröras med 11,5 miljoner. Och det är ungefär i storleksordning med det, den årsprognos som underskott som man lägger i nämnden då per augusti här. Miljö- och stadsbyggnadsförvaltningen, 2 miljoner. Och där kan vi säga att även i det fallet då, de underskott som prognostiserats, det är i den här storleksordningen. Så att, kultur och fritid, 1 miljon. Räddningstjänsten, 300 000. Socialförvaltningen, 9 miljoner. Men där finns det också ett ytterligare uppdrag att se över i storleksordningen 20 miljoner. Man är ju fullt upp i arbetet med heltid som norm nu. Så att totalt med det här beslutet om anpassningsåtgärder så pratar vi om en prognostiserad effekt på 29 miljoner. Lite övrigt då för att spegla vad hände mer i verksamheten. Ja, vid årsskiftet som var så övergick bemanningsenheten från kommunstyrelsen till socialnämnden. Ni har tagit beslut om att inrätta en markfunktion under kommunstyrelsen med ansvar för mark, skog och vattenfrågor samlat. Väldigt positivt är ju att det har inrättats ett ungdomsråd, eller det är bildat. Och det är väldigt, väldigt bra med tanke på att vi samlat också ska jobba med barnkonventionen och ta tillvara de ungas intressen. Så att ungdomsrådet har ju till exempel varit med i arbetet med den nya målbilden och kommer också vara med på en kommande dag när vi ska prata översiktsplan här i oktober då, med er förtroendevalda. Vi har ju en ny mandatperiod nu, så där har det också jobbats en hel del med att uppdatera styrdokument för det politiska livet och för hur vi jobbar i verksamheterna. Och exempel där är att det finns nya reglementen som är anpassade till de nya verksamheterna och konstellationer efter valet. Intern kontrollplan är ett annat exempel. Det vi ser är också ett mycket, mycket ökat fokus på beredskap och säkerhetsfrågor. Inte minst inom IT-området. Så det jobbas det också väldigt mycket med i organisationen. Vi byter bild. Ni har ju fått ganska nyligt en information ifrån budget- och skuldrådgivningen. Och den här osäkerheten ekonomiskt i samhället, det gör att på den funktionen har vi ett väldigt högt tryck nu. Många som behöver hjälp. Positivt är att vi har fått stöd till ett arbetsmarknadsprojekt. Det är ett stöd från Europeiska socialfonden. För Dalarna så handlar det om i storleksordningen 17 miljoner och Malung-Sälen har en nyckelroll i det projektet. Med ett samarbetsprojekt över också länsgränsen och in i Värmland. Så mycket bra. Det jobbas med garveriet fastigheten och ni som är uppmärksamma har sett att just nu så ligger det ute för samråd. Att kommunen har sökt tillstånd och gjort en miljökonsekvensbeskrivning för att göra en sanering av garverifastigheten. Och en del i det arbetet med förberedelser har också varit att ta fram lite tankar om vad skulle vi kunna använda det här området till för framtiden. För att vi ska också veta hur vi ska sanera, hur ska vi bädda för den bild vi vill se, en framtidsbild för det här området då. Vi har ju ett val nästa år, så det jobbas med inom kanslifunktionen i EU-valet 2024. Ett litet positivt exempel som jag också vill lyfta är att vi har gjort en
via Kairos Future varit med och gjort någonting som heter Stora flytt- och boendestudien. Och den kommer att användas som grund för översiktsplanarbetet och en workshop som vi ska ha med representation från er förtroendevalda här senare i hösten. Så det var ett litet axplock. Vi byter sida. Sen vill jag särskilt också nämna ett projekt som vi kör egentligen i fjärde omgången. Ett samarbetsprojekt över landsgränsen. Där vi samarbetar med Trysil och Engerdal på den norska sidan. Och också grannkommunen Älvdalen. Det är också en besöksnäringskommun. Och det här projektet som vi är inne nu, som vi har fått stöd från Interreg. Det heter City Mobility. Och vi har ju ett av våra målområden i den nya målbilden att vi ska jobba med hållbar tillväxt. Och det här tar mycket fokus på mobilitet och hur vi jobbar för att bli mer hållbara där. Vi byter bild. Ett bra exempel där vi snart har invigning, det är att vi tillsammans med kommunerna längs Riksväg 66 har sökt stöd från Energimyndigheten till att etablera laddpunkter för tunga fordon. Vi var 7 kommuner med i ansökan. Malung-Sälen var samordnande för det här. Och vi fick beviljat för att etablera stationer både i Malung, Vansbro och Ludvika. Henrik, du får jättegärna nämna någonting om invigningen och det som väntar här nu. Om du har möjlighet till det. Men det här är ju ett exempel på hur vi kan jobba med den här gröna omställningen av transportsektorn. Vi byter bild. Sen tänkte jag avsluta med lite positivt här då. Och i förra veckan så kom ju då Svensk Näringslivs kommunranking för hur upplever företagen i landets kommuner att näringslivsklimatet är. Och där har vi gjort en jättefin resa sedan 2019 och vi fortsätter och klättra i den här kommunrankingen. Just nu så ligger vi för det här året då på plats 71. Så det är mycket positivt. Jag tänkte att ge er lite grann att tänka på också som sista bild. Det här är lite medskick. Vad tänker företagen? För vi vill ju bli ännu bättre i det här med näringslivsklimat. Och vad vill företagarna se? Ja, det som de rankar som allra viktigast det är att vi får till fler bostäder i vår kommun. Nummer 2 är att förbättra det lokala vägnätet. Punkten 3, mer samarbete mellan skolan och de lokala företagen. 4, fler som går yrkesutbildning. Och punkten 5, lägre kommunala avgifter. Det vill våra företagare se. Våra företagare är jätteviktiga för dem. I den högra kolumnen där så ser ni lite grann ni förtroendevalda som har svarat på frågor kring det här med näringslivsranking. Där ser vi lite grann hur ni har rankat också. Och fler bostäder är ju gemensam etta. Mer samarbete mellan skolan och de lokala företagen. 2, förbättra det lokala vägnätet. Mer byggbar mark för verksamheter och fler som går yrkesutbildning. Så det är en ganska samstämmig bild, näringsliv och förtroendevalda tillsammans då. Men det här tycker jag är jätteviktigt. Det skickar viktiga signalvärden till oss. Vad är det viktigt att vi jobbar med för att kunna klättra ytterligare och för att uppleva som en bra kommun att driva företagande i? Det var min sista bild. Så då släpper jag upp mina kollegor här så ska ni få veta lite mer om simhallen. Då tackar jag för mig. Man har den här eller? Ja, eller här. Perfekt. Funkar det där? Ja. Ni hör mig också. Fick jag inte upp den här.
så. Ja, det får. Det skulle vi ha haft. Det blir nog uppdatering i så fall. Ja, Tobias Birgersson heter jag, är med som ekonom i det här simhalsprojektet. Och sen Henrik, du är med här som... Ja, Henrik Jonsson heter jag då, chef för serviceteknik. Ja, delat i det här med att jag har Viktor bland annat som projektanställd i det här som driver det här projektet då. Ja, och vi blev ju ombedda att komma hit och dra lite av den ekonomiska uppföljningen och rapporteringen av det här simhalsprojektet så att ni ser hur det går för oss och hur det ekonomiska läget ser ut. Om vi då hoppar tillbaks till den 23 maj då när ni tog beslut om att gå vidare till fas 3 och bygga då simhallen, så var det i det beslutet så fanns det två olika budgetkalkyler. Den ena då är ju då en kostnad för själva byggnationen och den andra då är vad kommer den årliga driftkostnaden för simhallsverksamheten att bli när då simhallen är färdigställd. Så det är två olika delar i det här beslutet. Och jag kommer att gå igenom lite grann då om själva ekonomiska uppföljningen, prognosen på de här två olika budgetkalkylerna. Och sen kommer Henrik att gå in lite mer sen då på hur ser det ut med tidplanen och vad är på gång i själva projektet då. Ja, om vi börjar då med kostnadbyggnation så tog vi ju beslutet här då i fullmäktige att den totala kostnaden för byggnationen för simhall, alltså själva budgeten för det, var då 265,7 miljoner. Och i den budgeten så ligger det då en riskpeng, det vill säga pengar som vi har för oförutsedda kostnader på 26,6, cirka 10% då utav den totala. Prognosen nu då som vi har, som vi gjorde här i augusti, så ligger den på 261,5 miljoner, vilket är då 4,1 miljoner lägre då än den budgetposten. Tittar vi på investeringarna så hade vi en budget på 254 miljoner och prognosen på den då var 243 ungefär drygt. Det vill säga att då har vi då en positiv avvikelse just i dagsläge då på cirka 11 miljoner. Men däremot då på den drift, vi har ju under ett projekt så här så kan det vara en del av de här kostnaderna som kommer att tas på driften och inte som en investering som det sen blir en avskrivning på då. Men i det här på driften nu då så hade vi 11,7 och prognosen nu pekar då på 18,8 vilket är då 7,1 miljoner lägre, eller vet du, mer i kostnad. Och den avvikelsen den beror främst på de här räntorna som har höjts så pass kraftigt. Det är i stort sett de här 7 miljonerna. Men tittar man totalt sett på själva budgeten för byggnationen så ligger vi fortfarande enligt budget och till och med något lägre. Vilket är positivt. Går vi sen över då till kalkylen för den årliga driften då som vi beräknade, så hamnade den då i fullmäktiges beslut där i den kalkylen på 18,4 miljoner. Prognosen nu då i augusti som vi gjorde visar på 20,41, det vill säga cirka då 2 miljoner mer i kostnad per år. Och ser man då vart någonstans den här ökningen har varit då, så ser man på driftkostnader för anläggningen, det vill säga den kostnad som sen kultur- och fritidsnämnden då kommer att få i hyra ifrån fastighet, så är det där den stora ökningen är på cirka 1,9 miljoner utav de här två. Och det beror då främst på de här kapitaltjänstkostnaderna och höjda räntor. Men jag vill ändå säga det här med höjda räntor, alltså när vi gjorde den här kalkylen 2022, då låg internräntan från SKR på 1%. Och vi sa det att det kommer ju att öka, så vi tog ju höjd för det här och la 2% i budgetkalkylen. Nu för 2023 så ligger internräntan på, från SKR på 1,25 och det som är förslaget nu till 2024 är 2,5, en fördubbling. Och det är ju den här halvprocenten mellan
2,5 till våra 2%. Vi tog ändå höjd för det som ger de här höjda kostnaderna på 1,3 miljoner ungefär. Även driftkostnaderna i anläggningen, alltså drift, uppvärmning, elkostnader. Vi har serviceavtal med mera som för att kunna driva den anläggningen har ju också då ökat utifrån höjda priser, inflationen som jag tror alla känner till. När vi går sen till driftkostnader för simhallsverksamheten, det vill säga den delen som inte är hyran då, som det kommer att bli, där vi har personal och kem och det som kostar liksom att driva med inköp av material till främst kanske kem skulle jag tro, och det för att få simhallen att rulla, så är det då också prisökningar och inflation skulle jag vilja säga där. Och där har vi ju sett också där kostnader för även sociala avgifterna som höjdes kraftigt till 2023, som ni kanske känner till. Nu vet vi också att de kommer troligtvis att höjas ytterligare till 2024. Men från 2022 till 2023 så höjdes det med 5,28%. Från 39,25 till 44,53 tror jag. Och nu är förslaget att det ska höjas ytterligare då till 45,75. Och det är ju mycket av det här med pensionsavsättningen i den. Sammanfattningsvis snabbt nu då på den här kostnad för byggnationen. Ja, den ligger ju inom den beslutade budgetramen. Och det finns även kvar då cirka 4,1 miljoner av den här riskpengen då. Och så ser det ut i dagsläget. Vi har ju en bit kvar, men vi är förhoppningsfulla. Och däremot då, den årliga driftkostnaden, där har jag ju då prognosen att det kommer ju öka på till de här 20,4 som är 2 miljoner till då. Och så får vi se hur utvecklingen blir med räntor och sånt. Vi vet ju att vi har nyss fått en höjning även nyligen då. Och avvikelsen där, ja men det är räntor, kraftiga höjda elpriser, hög inflation med generellt högre priser än vad vi hade då när vi gjorde den här kalkylen då. 2022, det är ju 1,5 år sedan. En positiv annan är att vi ansökte ju om grönt lån för det här projektet som vi nu har fått beviljat ifrån Kommuninvest. Och man kan koppla då det här lån som vi tar upp mot det här projektet då, så får vi då också en reducerad ränta på det med 2 räntepunkter. La med här att ja, det kanske inte ger jättemycket pengar, men 50 000 vid full belåning av 250 miljoner. Det är alltid någonting, men jag tror det viktiga är ändå att vi kan visa att vi har fått ett grönt lån, att det här är en energieffektiv, och jag tror till och med vi fick guld på den. På energi, ja. På energi, vilket är ju väldigt bra som vi kan använda oss av. Lämnar jag över till dig, Henrik. Ja, då går vi in på lite tidplan och det, men jag tänkte börja med att ta lite om vad som pågår just nu på bygget då. Och de plastgjutna konstruktionerna är precis klart, i princip klart i alla fall. Kvarstår lite mindre av det på banlandskapet. Och sen lite urval då av pågående arbeten. Det är montage av den här aquacrossen. Det är ju den här hinderbanan som kan sänkas ner från taket då. Platssättning, målning, fasadarbeten och en massa installationer. Sen vecka 43 då börjar vi med att montera de här poolsidorna. Eller, det är ju stålpooler, så att då börjar den processen. Om vi då går lite på kommande milstolpar då, så att i oktober så då ska vi ha ett klimattätt hus. Vi ska börja fylla poolerna vecka 15 nästa år. Och så har vi överlämning av anläggning juli nästa år. Och det där är precis som vi har tänkt enligt den här tidslinjen. Så att vi ligger precis i fas med våra arbeten. Alldeles precis. Ni ser den här långa tidslinjen. Den där har ju varit med oss nu ganska länge. Och nu ser ni att dagsläget där vi börjar närma oss slutet på den här resan. Men överlämnande i juli där, det innebär ju inte att vi kan bada i juli.
utan då har vi en hel del jobb kvar att drifta och få igång alltihop så att säga. Men så ser det ut. Tidsmässigt så ligger vi i fas. Mm. Nej, vi har inte. Nej, jag tror inte du hade någon. Nej. Nej. Jag kan väl nämna det där du sa om Gröna vägen då. Den är ju... Gröna vägen. Ja. Och laddningsstation för tung fordonsladdning. Och det är ju... Den är beräknad att vara klar i november. Invigning har vi inte bestämt någonting än, men någon typ av invigning blir det. Jag tror att vi och Smedjebacken är väl de som blir klara i år. Månsbro blir nog nästa år. Så ser det ut. Ja. Ja, då tackar vi för den återrapporteringen. Och då innan vi tar beslut om vi ska godkänna bägge två återrapporteringar så är det Malungshem AB och då är det Jonas Larsson som är vd som ska återrapportera. Varsågod. Men först ska också kommunstyrelsens ordförande Hans Enander säga några ord. Sen får Jonas komma in. Ja, ordförande, fullmäktigeledamöter och åhörare. Ja, det är väl mer utifrån uppdraget som styrelseordförande Malungshemmen. Jag tänkte säga några ord om Malungshem. Det är ju ett fint bolag som under åren har haft det, över tid haft det väldigt tufft med, hade mycket tomma lägenheter för ett antal år sedan till att nu har fått en utveckling där i längden det går åt andra hållet att vi skulle behöva bygga en hel del med mer boenden i våran kommun. Så det har ju skett en stor förskjutning ifrån att haft, jag tror att som max när jag blev ordförande så hade vi över 200 tomma lägenheter i Malungshem och idag så har vi en ganska stor kö i varje fall i vissa områden i våran kommun. Så att det går åt rätt håll. Dessutom har vi haft stora underhållsbehov på många ställen. Vi har skött mycket bra underhåll i själva lägenheterna med tapeter och målningar och så när det gäller i själva lägenheterna. Men vi har haft ett uppdämt behov, ett stort behov av mycket av de här gemensamhetsytorna. Alltså i trappuppgångar, yttre underhåll, takväggar. Och fönster har vi också behövt bytt en hel del. Så det har ju gjort att vi har faktiskt för i år sagt som så att i styrelsen att vi tycker det är helt okej att man gör ett minusresultat i vad heter det, bolaget för att satsa det på underhåll. Och det är också någonting som ni i fullmäktige har gett oss en signal om att det är okej. Så att vi räknar med faktiskt i år att vi kommer att göra ett minusresultat. Några sådana här farhågor eller så som jag kan se det är ju liksom att vi behöver se nu hur det går med hyresförhandlingarna. Förra året så kom vi ju långt ifrån de kostnadshöjningarna vi hade på Malungshem som vi inte fick ut av hyresgästerna i form av att i längden så skulle hyran behövt höjts mycket mer. Vi får se vart vi landar på i de förhandlingarna som kommer för nästkommande år. Men det blir en tuff förhandling och det är ju som för oss allihop, om vi har eget hem eller om vi bor i en bostadsrätt så är det ju tuffa kostnadshöjningar. Och där får vi se vart det landar. Det arbetet har precis påbörjats i Malungshem nu. Positivt är att vi bygger ett antal nya lägenheter på Byvägen uppe i Sälen. Och där hoppas vi att det huset snart ska kunna, eller vi hoppas att det ska kunna komma på plats och att vi ska kunna få det klart under nästa år. Vi ser över möjligheten att få en utveckling i Lima och ser över olika områden vart vi skulle kunna eventuellt göra något. Sen jobbar vi med planfrågorna för att få till planer i både Sälen och Malung för att kunna ge möjligheter att bygga ytterligare bostäder och
hyresbostäder. Så att jag tycker att det arbete som sköts av Jonas och de som jobbar på Malungshem, att de gör ett fantastiskt bra arbete. Det är också ett bolag som har en enormt slimmad organisation, så den är ganska sårbar. Så att utifrån de förutsättningarna som Malungshem och Malungshems personal gör, så tycker jag att de gör ett fantastiskt arbete. Och med de få orden, ordförande, så vill jag gärna släppa över till han som expert och kan någonting. Tack, Hans. Ja. Tack för att jag fick komma hit än en gång. Allt är lika intressant och jag tycker det är givande att vi bjuds hit från bolagen och få ha den här lilla stunden. Fundera igenom och ställ gärna lite frågor på slutet nu. Ta chansen nu när jag är här. Jonas Larsson heter jag. Jag är vd för Malungshem. Jag är inne på 9:e året nu. Pillspel. Jag kan säga under tiden, jag ska gå in på lite av det som Hans nämnde. Men vi har ju en bostadsförsörjningsplan som vi har jobbat fram i där vi har fått vara med och tyckt till. Och vi har en översiktsplan som är på gång, nämnde Kristina. Så att två viktiga styrdokument. Och det ligger också väldigt mycket till grund för hur vi resonerar inom bolaget, förutom de interna diskussioner vi har. Så tänk på det. Ja. Så här såg det ut när vi byggde sist, höll jag på att säga. Inte riktigt så gammalmodigt. Men det är alltså 30 år sedan som Malungshem byggde någonting. Och det var på Spännagatan 2 nere i Malung och Kringland. Blev färdigt 1991, så det är dryga 30 år sedan. Och nu är vi på gång, Titti, i Byvägen. Vi har ju gjort en del under åren, det har jag nämnt här förut. Vi har byggt om i befintliga områden och kvarter, och vi har byggt på ett våningsplan i Sälen och så vidare. Men det här är väl första gången på 30 år som vi sätter grävskopan i backen. Och det här är då uppe i Sälen på Byvägen. Det här blir ett tillskott på 4 bostäder. Relativt blygsam, men vi är ändå glada att vi kan nyttja den här markbiten som införskaffades för ganska många år sedan. Och vi får ett tillskott i centrala byn. Det är inte så mycket mark att bygga på nere i Sälens by. Och det här tycker vi är bra. Framförallt det här är vi lite inriktat mot seniorer i första hand. Ja. Det är alltså 4 stycken två rum och kök på cirka knappt 60 kvadrat. Och då har vi maximerat vad vi fick bygga på den här tomträtten utan att ändra någon detaljplan. Vi har inte förhandlat fram någon hyra än, utan det kommer väl. Lägenheterna ska vara inflyttningsklara 1 maj 2024. Det är Norrdala bygg från Älvdalen som bygger. Men jag skulle tippa att månadshyran ligger på mellan 6,5 till 7,5 tusen per månad. Ja. Så här såg det ut för ett antal år sedan när jag skissade fram i kommunens ritprogram, höll jag på att säga, nej, men kartprogram. Vi slängde ut 5 stycken huskroppar som skulle efter att ha varit och gått och promenerat i ett ställe som numera heter officiellt Vikonsbacken. Det ligger efter Vikonsvägen. Vi kan visa den. De där 3 husen högst upp där, det är de kommunala daghemmen. Sen har vi i backen där Malungshems personalutrymme som i ordning ställdes för, ja, nu är det nog 3-4 år sedan. Vi gick runt där och tittade och konstaterade att här finns det lite plana ytor i den här uppförsbacken. Det kan man ju ta på fler sätt. Så just nu pågår ett detaljplanarbete.
Vi har fått officiellt namn. Det är norra och det är södra Vikhansbacken, beroende på vilken sida om vägen det ligger. Norr om så har vi en privat intressent som håller på att ta fram ihop. Ja, i samband med den här detaljplanen har vi delat upp på två stycken intressenter. Vi är en och de andra är den andra då. Och här tänker man bostadsrätter norr om vägen. Och det som är söder om vägen, det är ett område då som Marensen håller på och planerar. Vi kan ta nästa bild. Vi har kommit så pass i vårt arbete att vi haft en inledande kontakt. Ja, delvis har vi hjälp av Anna Edling på kommunen och via hennes kontaktnät så har vi en australiensisk arkitekt. Och då blev det så här fint när han skissade fram för att få lite känsla av det här området. Glöm dem där till vänster, för så kommer förmodligen inte den privata intressenten att bygga. Men till höger, det är Malungshem, och här ligger fyra stycken huskroppar. Vi kan ta nästa bild också och titta. Det här är ju bara för att illustrera lite, få en känsla. Det är väldigt tidigt i planeringsstadiet. Men vi tycker, jag visar styrelsen idag, tycker att det här ser riktigt bra ut. Det här kan bli väldigt fint. Planen är inte tagen än, så att som sagt, ni får ta det här med en liten nypa salt. Men vi har lagt två stycken huskroppar i nedre delen av backen med en suterrängdel, tre våningsplan och så vindsvåningar. Och de två övre, där har vi en suterrängdel, två våningsplan och ett vindsvåningsplan. Den här arkitekten nämnde när han fick det här projektet i sin hand och hade första redovisningen att det här var ett fantastiskt projekt. Dels för att han får vara med så tidigt och att vi har liksom en fin ägardialog. Vi har en dialog i styrelsen, vi har en fin ägardialog med er. Vi håller på med detaljplanarbetet och väver samman och har ett önskemål om att vi ska få det att smälta in. Och, ja, kort och gott, han får vara med väldigt tidigt och det är inte alltid så vanligt att man får det. Så att i samband med att vi tar fram planen så sitter vi och diskuterar hustyper och hur det ska kunna utformas. Och han tycker, vilket vi då såklart håller med om, att det är en fantastisk plats det här. Kanske inte idealet om man vill bygga väldigt, vad ska jag säga, kostnadseffektivt, utan det kommer väl att ligga en slant i ordningställa marken. Men det är ju en fantastisk plats och det kommer att bli väldigt fint, det är vi övertygade om. Så att därav ligger också lite, om nu någon förfäras över dessa våningsantal, det handlar om att få ihop kalkylerna, att bygga då kostnadseffektivt när vi väl har gjort markarbetena. Men som sagt, var planen inte tagen än, utan det här är en idé och vi vill visa med det här att fem stycken våningar fungerar. Vi kan ta nästa bild. Så här kan det se ut. Ta nästa. Vi behöver inte grotta ner oss i det här. Det här är mer för att få en liten känsla. Jag kan också nämna att SABO, eller Sveriges Allmännytta som det heter nu mer, har förhandlat sedan 10 år tillbaks fram ramavtal, så kallade kombohus. Det här bygger på ett sådant koncept i grund för att få ner kostnaderna. Alltså bygga i block och i stor skala helt enkelt. Men vi vill ändå göra en del förändringar och det har främst med fasaden att göra och sen de här vindsvåningarna. Så det är en kommande dialog eller diskussion vi måste ha med ramavtalsleverantören. Nästa bild. Här är då vårt förslag som vi skissade fram mest för att se att det är fullt möjligt. Vi tänker oss bygga två rum och kök, tre rum och kök och ett rum och kök. Och det är ungefär så behovet ser ut. Vi har diskuterat fyra rum och kök också, men det kan hända bli en sådan också. Vi kan ta nästa bild, Titti. Högst upp så har vi då gjort den här vindsvåningen med sex, vänta nu, en, två, tre, fyra, åtta till och med, mindre ett rum och kök. Och här flörtar vi väl lite grann med näringen där uppe som har ett stort behov av personalboende. Det här är inget rena personalboende, men så här skulle det kunna se ut om vi skulle förelägga och maximera ett antal mindre lägenheter högst upp med vackrast utsikt. Och varför inte? Det kan också vara första gångs utflyttan eller
som lämnar familjen och vill ha ett enkelt litet boende. Men vi tror att det matchar väl det här. Vi ser ju att många kommer hit till fjället och jobbar en två säsonger, kanske fler. Känner sig för, vissa blir kvar och går vidare och då vill man ha större lägenheten. Men som ett första boende nere i byn, absolut. Så det här är lite tankar att ta med sig i alla fall. Ja. Trasten. Nu är vi på gamla bryggeriet. Här håller vi på med detaljplanarbete. Vi har utökat områden. Trasten 5 som ni ser, det är där bryggeriet låg som vi köpte om av Malungsälens kommun. Och nu har vi lagt till kommunens båda fastigheter, Trasten 6 och 4, norr om i detaljplanarbetet. Henrik blev lite förfärad när han fick se det här. Han visste inte att vi höll på med hans mark. Men vi tog med det i alla fall i detaljplanen för att ändå skaffa oss lite, eller skaffa er handlingsutrymme i fallat. Och håll i er nu. Kan Torsby, kan väl vi, skrev jag. Det här är faktiskt ett sjuvåningshus taget från Torsby. Vi var dit, styrelsen och personalen, tidigare och hälsade på Torsbybostäder. Väldigt inspirerande måste jag säga. Och Torsby har satsat väldigt mycket. De kan få det svettigt nu när räntorna stiger. Men de har visat på en god framåtanda i alla fall, det måste jag säga. Och det här är någonting vi tänker gå in med i det här detaljplanarbetet. Att faktiskt få bygga uppemot 7 våningsplan. Det här är ett trygghetsboende man har byggt i centrala Torsby. Det ligger jag tror att det var ett 6-våningshus bredvid nu. Det var lite debatt och diskussion i Torsby, men det har tagits väl emot och har gjort ett fint tillskott i stadsbilden. Man har byggt det här med vad heter det, kommersiella lokaler längst ner och sen är det 6 våningsplan riktat mot äldre. Gemensamhetslokal och man ska vara 70 plus tror jag för att få bo här. Så behöver det inte se ut om Malungshem gör det, men vi har ju tänkt oss någonting liknande där åtminstone några våningsplan är ändra trygghetsboende eller seniorboende. Det återstår att se. Men jag tycker ändå det visar på att man ska tordas tänka tanken i alla fall. Vi började med 4 våningar och nu är vi uppe i 7 då, så vi får se vart det landar. Ja, ja visst. Man vill ju bli ihågkommen för något. Nej då. Men en fin plats faktiskt. Och det skulle rymmas 2 sådana här huskroppar om vi tar med då de här norra fastigheterna. Nästa bild. Lima nämnde Hans och jag har nämnt det förut och vi har inte kommit så mycket längre. Jag har nämnt några områden i Lima som har varit aktuella. Jag tror också jag skrev i bostadsförsörjningsplan att det är lite svårt, i alla fall som Malungsbo, och liksom känna det där naturliga stället, lokalisationen i dalgången. För mig räknar liksom Lima från ja, vad heter det, Lillmon, Risätra upp till Torgå, så har vi delat upp det också i bolaget. Och vi har liksom haft lite vankar mot var ska vi liksom satsa. Men för någon vecka sedan satt vi vid ett bord och diskuterade det här området. Fiskaheden, de har satsat och de har liksom funnit den här Limahandeln i Lima som ett bra ställe och man har investera mycket och bostäder. Jag tror det är 4 eller det är 6 bostäder är det nog, va? 6, ja. Och det har ju fungerat, det har fallit väl ut. Och här vill Fiskaheden, det går bra, Limahandel, och man tittar liksom på både parkeringsytor, avfallsstationer och elladdare för bil. Och vi har ju det här i bakhuvudet med vart i Lima vill vi bygga, kan vi bygga, bör vi bygga. Så här håller vi på att titta på lite, kan man säga, gemensamt, eller vi har gemensamma intressen ska jag säga. Det är väl att ta i och säga att vi har ett gemensamt projekt. Det ska vi inte säga att vore en omöjlighet. Tanken har väl växt, men vi har i alla fall gemensamma intressen just nu. Och det är den här Lima kyrkby 1:6 tror jag, eller om det står 5.
som kommunen köpte in, och där har man rivit huskropparna. Och den tillsammans med våran Lima kyrka 1:16 gör ju att vi skulle ju faktiskt kunna hitta den där naturliga fina platsen nu och utöka bostadsbeståndet. Samt att vi tittar då på om vi kan göra någonting för att Fiskaheden tillgodose deras intressen i det här. Och kanske även Limaborna. Vi har diskuterat för ett par år sedan om man skulle kunna göra någon form av kanske lekpark eller för våra hyresgäster, men kanske även för Limabor. Så att det där är lite spännande, tycker jag. Så vi håller på att titta på det. Det där kom upp för nu kanske det är 3-4 veckor sedan. Och det tyckte jag i alla fall var lite som att någon pusselbit föll på plats. Ja. Mer på gång. Bostäder såg vi Kristina visade. Det är vad man vill ha. Både företagen och politikerna. Så förutom det jag har visat och berättat så har vi, det är en beslutspunkt här ikväll, så jag kanske går lite händelserna i förväg. Men vi har återställning bostäder, storbegärdet. Det är 5 stycken vi flyttar av, jag kallar det daglig terapin. Då kanske ni vet vad det är, bussgården eller. Det är meningen, de ska flytta ut ifrån våra lokaler och då ska det återställas till bostäder. Är det så att Marlingsen lämnar kontoren på Kringland, så har vi 7 stycken bostäder, möjliga bostäder att ställa ordning där. Är det så att hemtjänsten flyttar ut från Kringland, så har vi då minst en bostad som är original som man använder idag. Ja, kanske inte riktigt original, men nästan till. Plus att vi har då lokalen att fatta beslut om vad gör vi av dem. Om vi då ska bygga om en del till bostäder eller om vi ska ha någon annan lokalisation. Men det är i alla fall en del bostäder till följd av ett eventuellt beslut ikväll då. HVB skriver ett frågetecken på, det är alltså 8 lägenheter vid fällen. Vi har väl ett avtal som rullar på i 3 år till, tror jag. Sen vet inte vi riktigt vad det blir där. Det är också potentiella lägenheter att få tillbaks. Elevboende blockhyra fällen. Det här har varit diskussion genom åren, de här blockhyrorna. Och här har vi ju gjort en del arbete. Det ska jag inte gå in och djupare på. Men vi har de senaste 2 åren i alla fall tagit ur 10 stycken bostäder och hyr ut på vanliga marknaden idag. Så jag tror jag nämnt förut, med risk för att bli tjatig, men alltså 30-tal bostäder i Malung har vi återbyggt från tidigare lokalisation. Ja, som har varit dagis eller har det nog mest daghem, men det har, nu kommer jag inte på, det har varit en del annat, olika verksamheter som vi har byggt, återställt till bostäder och hyrt ut. Så har vi tillskott här på nästan 20 till. Så det är en hel del som sker i det dolda. Jag vill ta varje chans att påminna om det. Ja. Badhus blir personalutrymmen. Det här var ett reportage för ett år sedan. Och vi är väldigt på gång. Ni har fattat beslut om en eventuell försäljning till Malungshem tidigare i den här församlingen. Och vi har ett bygglov idag. Och vi har en pågående, eller vi har en färdig upphandling. Och vi är på gång att börja till och iordningställa gamla skinnabadet för Malungshems kontor och personal och verksamhet. Det här är någonting som vi gläder oss väldigt åt, som vi verkligen ser fram emot, både vi och styrelsen. Så att jag har väl all anledning att tro att det här ska bli av, men som sagt, och det finns alltid en liten överklagans tid på bygglov, så jag törs inte riktigt än. Men det känns väl som att nu är vi på gång. Ja, sista bilden. Finns då inga orosmoln? Jo, ni har nämnt dem redan tidigare. Vi har stigande räntor.
Vi har en uthyrningsgrad idag till skillnad mot när Hans började som är väldigt bra. Den är så bra så att det blir ett hinder för vår utveckling i bygden. Vi la ut en bostad i Sälen för ett par veckor sedan och det var 40 sökande. Det förstår ni alla att det inte är bra. Det märker näringslivet och det märker vi som jobbar både i bolaget och ni i kommunen. Det märks när man ska rekrytera personal hit och så vidare och så vidare. Jag hoppas att den här uthyrningsgraden håller i sig. Man är väl lite färgad av tidigare hur det har sett ut. Men vi får inte fastna i det. Men det är klart att det här är väl ett... Det finns där. Och det ska vi vara väldigt lyhörda på och se vart det tar för vändning det här. Vi tror ju att vi är där för att stanna. Men vi ska också bygga klokt och försiktigt och inte förbygga oss. För det finns många som faktiskt har gjort det nu. Inflationen har vi nämnt, det behöver inte nämna så mycket om, men det är klart allting har blivit mycket dyrare. Bristande konkurrens, det har varit ett problem. Jag hoppas att uppsidan med en lågkonjunktur då för vår del kan vara att det blir fler anbud och bättre priser. Så jag hoppas det ska kompensera lite grann av de här andra parametrarna som är sämre. Hans nämnde underhållskostnader kvarstår, husen åldras. Jag är tacksam för att ni har fattat beslut om att vi får göra det historiska minuset som vi faktiskt har fattat beslut om. Helt i den anda som ni har givit oss eller beskrivit i ägardirektiven. Sen är det klart att det här är ett orosmoln, för vi kan inte göra de här minusresultaten nog väldigt många år. Och tyvärr så kvarstår ju mycket av den här underhållsskulden. Men vi har gjort mycket. Jag tycker ändå vi kan sträcka på oss, ni också. Sista 5-6 åren har vi i alla fall underhållit för 50-60 miljoner utöver det här inre underhållet. Och det är underhåll. Sen har vi en del som hamnar på avskrivning och så vidare. Så att det är en hel del pengar som har lagts på det här strategiska underhållet. Som är rusta husen. Det som ni kan se med tak och fönster och fasader. Statliga investeringsstödet borttaget, det var inte meningen att göra någon politisk debatt för det kan inte ni påverka, men när man har gjort undersökningar så har ju det här varit en väldigt viktig parameter, direkt avgörande för många allmännyttan att de har byggt. Här kan man väl knyta näven i fickan och förbanna sig själv att man kanske inte har byggt när de här bidragen fanns kvar, för de finns inte nu, utan sen hade väl vi någon förhoppning inom allmännyttan att det skulle komma någon form av investeringsstöd. Nu var det inte med den här gången, så att vi hoppas väl än, men det här har en viktig betydelse i alla fall. Ja, det var ju synd att sluta med orosmoln, men jag slutar med den här bilden i alla fall. Ibland, jag vet inte vad jag ville säga med den, men jag tyckte den var ändå lite gullig. Ibland vet vi inte riktigt så mycket om framtiden och inflation och räntor, men det blir nog bra till slut, ska ni se. Det är i alla fall vad vi hoppas och tror. Ja! Tack för den återrapporteringen. Frågor? Då ska vi se. Då har vi att fatta beslut och då undrar jag om fullmäktige kan besluta att återrapporteringen av kommunstyrelsen och Malungshem AB har fullgjorts i enlighet med arbetsordningen för kommunfullmäktige paragraf 36. Då går vi på ärende nummer 6. Anpassningsåtgärder till följd av beslut årsplan med budget för 2024-2027. Och jag läser förslagen till beslut. 1. Ge ägarombudet i Malungsälen Turism AB i uppdrag kalla till en extra bolagsstämma med målsättningen att ägaren inför kommande sommarperiod kan arrendera ut Malungsälen Camping och avveckla driften i bolaget. 2. Ge kommunstyrelsen i uppdrag att ta fram förslag till reviderade ägardirektiv
för Malung-Sälen Turism AB. 3. Säga upp ägaravtal mellan Malung-Sälens kommun och Utveckling i Dalarna Holding AB, organisationsnummer 55 90 98-5536, samt uppdra till ägarombudet att påbörja utträdesprocessen ur bolaget. Jag påminner också att det är de tre punkterna som en eventuell debatt ska föras kring, inte de övriga punkterna som kommunstyrelsen har beslutat kring. Ordet är fritt. Så jag tar fram en lilla fusklapp efter sommaruppehållet också. Thomas Eriksson, Liberalerna, varsågod. Presidie, ledamöter och åhörare. Hela det här paketet är ju ett nödvändigt ont, och vi har ju ställt oss bakom det i kommunstyrelsen. De här punkterna vi pratar om nu, de här tre punkterna som vi ska ta beslut om här då, vill jag ju särskilt säga att den här punkten 3, som handlar om säga upp ägaravtalet mellan holdingbolaget och det här. Det tycker jag är särskilt positivt att man äntligen har tagit tag i det, så att vi kan gå vidare med den grejen. Att ge kommunstyrelsen uppdrag att se över ägardirektiven för Malung-Sälen Turism, det är givetvis en självklarhet med tanke på punkt 1 som man har tagit med. Och då kommer vi till punkt 1. Och om man tittar på hela det här paketet, så vi fick det på kommunstyrelsen, det var väl förberett, väl genomgånget. Vi fick en bra dragning och fick belopp på besparingar. Och de är ganska tydliga överallt, i alla punkter i det här dokumentet, utom i den här frågan, punkt 1 här. Jag förstår om man från Moderaterna av sådana här skäl som jag själv hade när jag klev in i turistbolaget för väldigt många år sedan. Det är att kommuner ska inte driva campingplatser, utan det kan den privata näringen göra. Och det kan jag hålla med om. Åren har gått, jag har suttit i styrelsen där i många år och var ordförande förra mandatperioden. Har fått en helt annan insikt i just campingen i Malung-Sälens kommun här nere i centrala Malung, som då är en välskött camping med högt kundbetyg, skulle jag vilja säga. Och vi har en slimmad organisation för att få den att fungera. Och det är turistbolaget som driver, och turistbolaget gör inte bara det, utan man kan säga att campingen finansierar mycket det turistbolaget har hållit på med. Och när man läser det här förslaget så vill man alltså redan nästa sommar arrendera ut den här campingplatsen. Jag kan förstå att man har den ambitionen, och man ser kortsiktigt att det kan vara smart att få lite hyra, för det får man. Säkert. Men den här campingen omsätter inte så mycket pengar, så där jättemycket hyra kan man inte räkna med. Utan jag ser det snarare så att i det här beslutet så saknas det en utredning. Alltså, utred gärna hur det skulle se ut att arrendera ut campingen. Ta reda på om det för det första finns intressenter som är beredda att betala så mycket pengar. Får man in ett stort internationellt campingbolag som är beredda att pumpa in en massa miljoner för att få investera på kommunens mark och få ett 50-årigt hyreskontrakt, så att säga. Fine, då kanske det funkar jättebra. Men handlar det om att arrendera ut det till någon som har lust att driva en camping, så blir de ekonomiska förutsättningarna någonting helt annat. För man kan inte få in så mycket hyra på en camping som omsätter några miljoner.
Sen på campingen här nere, jag ska försöka fatta mig lite snabbare, men där handlar det lite grann om ta igen. Där man förlorar på gungorna tar man igen på karusellerna. Man kan säga att den här campingen bedriver en massa extra campingar när det är dansbandsveckan. Och flera av de campingarna, de går inte ens runt ekonomiskt. Utan de har tagit från den andra verksamheten och sett till så att det blir ett stort bra, att man har stora möjligheter att ta emot mycket människor till dansbandsveckan. Det är ett stort arbete och det pågår liksom året runt för att man ska få det där funka. Både med bokningar och annat. Det skulle kunna innebära att om man helt enkelt bestämmer sig för att redan till nästa sommar arrendera ut den här campingen, ja, då ger man bort alla intäkterna. Och kvar står man med en massa bekymmer. För det första så har man året runt anställd personal som har jobbat där i många år. Det kommer kosta säkert några miljoner att göra sig av med dem. Och då blir det här liksom inte en del av sparpaketet. Så ta gärna den här frågan, jobba med den, utred den och se till så att man kommer till fullmäktige med någonting som vi kan ta beslut om. För det här är inte ett lätt beslut. Och som sagt, de som jobbar där nere, de är professionella, de har mycket kunskap, de har jobbat med de här grejerna i många år. Alla vet hur svårt det är att få tag i kompetent personal, och det gäller givetvis även för arrendatorer. Jag har sett många verksamheter hålla stängt under sommaren och även under vintern på grund av att man saknar kompetent personal. Och här är man beredd och slå undan benen från någonting som vi vet att vi har, men vi vet inte vad vi får. Så jag har helt enkelt ett yrkande att vi på den här punkten skickar tillbaka den med uppdraget att göra en konsekvensanalys. Och ja, du har det i text här. I övrigt så yrkar bifall till alla andra punkter. Tack för det. Då går ordet till Mikael Lustig, Moderaterna. Varsågod. Presidieledamöte, åhörare. Thomas, du kanske vill ha tillbaka din telefon till att börja med. Det var en söt hund på den där telefonen i alla fall. Ja, Thomas, jag håller med om att man måste titta på alla konsekvenser som det här ger. Och jag vet inte hur jag ska säga, men alltså, jag tolkar ju texten på ett lite annat sätt, för det står i beslutsunderlaget att med målsättningen att ägaren inför kommande. Och det säger ju mig att om man stöter på problem eller om man ser att det är någonting som inte funkar som det ska eller kommer in andra problem, så kommer ju jag inte att... så kommer vi inte att fortsätta med det, såklart. Vi måste ju se till så att campingen fungerar för dansbandsveckan framför allt. Men även överlag. Så stöter man på patrull någonstans, så ser jag att det är inte sagt att det ska göras till nästa år, utan målsättningen är till nästa år. Tack. Jag yrkar bifall till liggande förslag. Tack. Tack för det. Då har ordet begärts av Anders Hussein, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, ordförande, ledamöter och åhörare. Ja, jag påpekade det här med campingen redan på KSAU i april när vi började diskutera ekonomi och besparingar. Och det är ingen kommunal angelägenhet att driva camping, anser jag. Och vi har ett driftbidrag som betalas ut på nästan 2 miljoner per år, som blir en besparing bara där. Och turistbyråverksamheten har väl tjänat ut sin rätt som fysisk turistbyrå, så att säga. Så det kan vi nog ha på... Reser man idag, så då tar man upp telefonen. Finns det en sevärdhet här? Och då går man inte till en turistbyrå som man gjorde förr. Så att jag skulle nog vilja att vi kan se på att avveckla hela turistbolaget som det ser ut idag. Och kanske ha en turistansvarig under som har hand om hela turistverksamheten imorgon.
Thomas sa ju det här med externa campingarna. Den borde gå under dansbandsveckan. Att de sköter den helt och hållet och vi arrenderar ut bara campingen. Och punkt tre. Att vi går ur holdingbolaget och Visit Dalarna. Det kan bara säga att det var ju på tiden. Så jag yrkar bifall till alla tre punkterna. Ska vi se då. Thomas. Varsågod. Thomas Eriksson, Liberalerna. Varsågod. Jag skulle vilja säga att det här har ingenting med turistbyråer att göra. Jag tyckte att det var en liten sammanblandning. De är nedlagda för länge sedan. Jag var den som la ner i Sälen, tyvärr ska jag säga. Men jag visste nämligen att Visitalen hade för avsikt att lägga ner allting. Men det är en annan fråga och den måste vi också ta tag i. Och då kanske någon måste ta tag i det också. Lägga ner turistbolaget, ja, det kan vara så, men nu måste man ha någonting istället. Och man måste veta vad man håller på med. Därför fullmäktige tog beslut förra året att vi skulle göra en besöksnäringsstrategi. Där vi helt enkelt bestämmer gemensamt hur vi ska driva de här besöksnäringsstrategifrågorna. Men där har det inte hänt någonting. Även om det händer mycket i Site, ni har lagt ner mycket jobb på andra saker och så vidare. Och där holdingbolaget jättebra. Men jag säger inte att det behöver vara en dålig grej att arrendera ut campingen till någon annan aktör. Jag säger att det är en dålig grej att stressa på det utan att utreda det. Och det här beslutet som ni vill att vi tar idag i fullmäktige, där finns det liksom ingenting som säger att vi kommer spara pengar. Det finns ingenting som säger att det kommer bli en bättre drift. Och då menar jag att skicka tillbaka det, fundera lite hur ni vill ha det i majoriteten. Tala om för oss andra, så här har vi tänkt att det ska fungera. Och då kan jag vara den som kanske ställer mig först och säger att det här ser jättebra ut. Men just nu vet vi inte alls, vi vet inte prislappen, vi vet inte vad vi får, vi vet vad vi har. Och då tycker jag att det här är lite olyckligt att hetsa iväg och ta det här beslutet utan några som helst underlag. För det finns inte ett enda underlag i den här frågan. Tack. Tack för det. Då går ordet till Hans Enander, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, herr ordförande. Fullmäktige, ledamöter och åhörare. Ja, det sägs att vi inte har koll på att det skulle spara några pengar på det här, Thomas Eriksson från Liberalerna. Och det är ju som så att, och det trodde jag att före detta ordförande i Malmsälens turism hade koll på, så är ju faktiskt som så att 940 000 lägger vi rena pengar in i bolaget. Och är det så att vi bestämmer oss för att inte skjuta till de 940, så är det ju en besparing alldeles direkt på kommunkassan. Sen är det ju som så att vi stödjer ju turistbolaget i och med att man kan säga att man har en fri hyra där kommunstyrelsen betalar hyran för campingen på ungefär också 1 miljon. Så det är klart att det finns ett antal pengar som vi kan få igen här. Och då har ju vi från majoriteten fört en diskussion om att tyvärr så måste vi vända och vrida på allting i det läge som vi har just nu. Och då får även liksom turistbolaget bidra med den här miljonen. För det blir ju så indirekt. När det sen gäller då liksom, precis som Mikael Östling här sa tidigare, så är ju målsättningen, det finns ju ingen målsättning från oss i majoriteten eller kommunstyrelsen som har föreslagit det här, att vi ska göra någonting som vore dumt för dansveckan eller för besöksnäringen eller för näringen i bygden. Utan vi har bara sagt som så att vi har som målsättning att lägga ut det här till nästkommande år. Hittar vi ingen bra arrendator eller hittar vi ingen som vill det här, så måste vi liksom se till att det här fungerar.
Och det är ju ingenting som liksom säger att vi gör det så bara för att det ska, utan vi ska ju se till att det fungerar också. Så att Thomas, jag tycker du känner, det känns som du har en större oro än vad du behöver ha. Vi kommer inte att göra någonting dumt med turistbolaget. Sen är det som så att jag förstår personalen, och det är en lojal personal, det är en duktig personal, de ställer upp enormt mycket de veckorna, framför allt som är kring dansveckan, och gör en fantastiskt jobb på både den campingen som man bedriver på Bullsjön, men även på de andra campingarna. Och där behöver vi föra en diskussion med både turistbolag och andra hur det här ska fungera. Men det blir lite svårare om inte det ska drivas i kommunens turistbolag eller på något annat sätt inom kommunen. För då är det ju liksom att det blir rena bidrag till en ny entreprenör eller någonting att använda mycket av kommunens mark. För det är på kommunens mark som många av de här frivilliga campingarna är idag. Så att det behöver funderas lite mer kring de frågorna. Men när det gäller besparingsmässigt så vill jag påstå att det är direkt 1 miljon i reda pengar. Så jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Tack. Tack för det. Då går ordet till Lena Olsson, Vänsterpartiet. Varsågod. Ordförande, ledamöter, presidie och åhörare. Ja, alltså jag tycker faktiskt att det ligger väldigt mycket i det som Thomas lägger fram. Det är ju på det här viset att när det gäller de andra besparingsförslagen som KS har behandlat, så skickar man ju ut det för att man ska få göra en konsekvensanalys. Jag tycker heller inte att det kanske är så nödvändigt att kommunen bedriver en camping, speciellt i dagsläget, men jag tycker att rätt ska vara rätt. En konsekvensanalys ska göras och som man får komma tillbaka till och sen fatta beslut. Ja, man har en målsättning, men jag är också orolig över det som Thomas tar upp, och även den personal som berörs ska väl också ha möjligheter att ge sina synpunkter i denna konsekvensanalys. Så jag yrkar bifall till Thomas Liberalernas förslag. Eller Vänsterpartiet. Du menar att du yrkar bifall till det Thomas förslag i Liberalerna? För du hade ingen eget förslag. Ja. Ingen eget förslag, nej. Nej. Bara så det blir rätt allting. Så vi gör rätt sen så när vi ska justera på det. Då går ordet till Arne Söderbäck, Landsbygdspartiet. Varsågod. Ja du Thomas, det var en lång harang du hade. Och det var en kloken. Självklart så stödjer jag LPO och yrka bifall på din. En risk- och konsekvensanalys är ju inte det som hör till vanligheterna i den här kommunen. Så jag yrkar bifall till dig Thomas, eller Els förslag. Tack för det. Då går ordet till Hansen Anders, Socialdemokraterna. Varsågod. Ordförande, fullmäktige, ledamöter och åhörare. Jag tror att det är viktigt att vi funderar på vad vi har för roll här. Och i det här sammanhanget så är det som så att vi har ju rollen om att vara ägare till turistbolaget. Det är klart att styrelsen i turistbolaget och bolaget måste ju liksom, precis som i alla andra
andra besparingar, föra en facklig förhandling med de fackliga organisationerna. Det kommer säkerligen att föras en hel del med konsekvensanalyser kring de där frågorna. Men det är ju som juridisk person Malung-Sälens Turism som måste göra det mot personalen. Det är ju inte vi som ägare som ska sitta och göra det, utan det måste ju liksom turistbolaget sköta i den juridiska formen. Så att jag förstår vad ni säger, och jag kan till viss del dela det, att det är viktigt att vi nu ser till liksom att vi gör en konsekvensanalys. Men vi ger ju bara signalen härifrån att vi säger åt ägarombudet att man ska se över om man kan avveckla verksamheten och långsiktigt lägga ut det på entreprenad. Och då måste ju liksom styrelsen och vd:n i turistbolag liksom påbörja en process med både personal, med de fackliga organisationerna och det. Så att jag tycker nog ändå att det är okej att gå på förslaget på beslut till kommunstyrelsen. Jag yrkar bifall till det. Tack, ordförande. Tack för det. Thomas Eriksson, Liberalerna, varsågod. Faktum i dagsläget det är att turistbolaget har ett uppdrag från fullmäktige som ska fullgöras. Inget annat beslut har ju tagits än, även om man säger att det ska göras om då, så att säga. Så att jag menar att jag tycker jätteklokt att titta på de här frågorna och ta det här beslutet, men först lär man ju bestämma vad turistbolaget ska göra. Jag är inte avundsjuk på er som sitter i styrelsen i turistbolaget, som då sitter där i egenskap av ett aktiebolag som ska göra det bästa av det här bolaget just nu då, för det är inte helt enkelt. Men jag tycker att vi som ägare kan bestämma vad de ska hålla på med, och sen utreder vi om det är att arrendera ut campingen som är det bästa, så att säga. Så att man får ta det lite steg så att man hinner fundera på vad det är vi gör för någonting. Tack. Tack för det. Då går ordet till Hans Enander, Socialdemokraterna. Varsågod. Tackar ordförande, fullmäktigeledamöter och åhörare. Ja, Thomas, läs punkten 2. Ge kommunstyrelsen uppdrag att ta fram förslag till reviderade ägardirektiv för Malung-Sälens Turism. Och vart tror ni att de ska beslutas? Jo, givetvis är det som så att de som är ägare av bolag är fullmäktige och fullmäktiges ledamöter. Så det kommer ju att innebära att de förslagen som kommer att lämnas på nya ägardirektiv, vad som eventuellt bolaget ska syssla med i framtiden, är ju någonting som ni allihop kommer att kunna vara med och debattera och föra en diskussion om. Och är det så att det kommer ett förslag att vi ska helt enkelt lägga ner bolaget helt, så kommer det ju att kunna finnas en diskussion om det också. Det är ju fullmäktige och ni som äger Malung-Sälens Turism. Det enda vi gör, det är att vi säger, nu kommer jag då tyvärr inte ihåg vem som äger ombud, men jag tror det är fullmäktiges ordförande eller Ronny. Så att det är ju, de ska ha ett direktiv ifrån oss, eller ett mandat till att gå på bolagsstämman och tala om att nu har fullmäktige sagt så här att vi vill se över det här. Vi vill göra de här sakerna. Och sen så måste ju processen pågå i bolaget, men samtidigt också så kommer man ju att komma tillbaks med nytt förslag till nya ägardirektiv på det här. Och det kommer ju komma först då genom AU, kommunstyrelse och hit. Jag förstår oron som ni har för bolaget, för verksamheten, och det har jag också till viss del. Men det här kommer liksom inte bara ske så, utan ni kommer kunna vara med och diskutera och vara med och påverka det här minst flera gånger till. Tack, ordförande. Tack för det. Thomas Eriksson, Liberalerna, varsågod.
Presidie, ledamöter och åhörare, det här är det sista jag kommer säga i den här frågan, sen blir det lugnt. Det är så att låt oss då först diskutera vad turistbolaget och om turistbolaget ska finnas kvar och så vidare. I den här punkten ett här, då gör vi det ju möjligt att arrendera ut den redan nästa sommar. Och jag kan säga bara att försök att få jag förstår inte hur ni tänker er att, hade ni sagt om 2 år eller arrendera ut den när det är möjligt, så hade jag köpt frågan. Men nästa sommar, det kan kosta oss miljoner. Och troligtvis så har vi inte en öppen pool där nere. Försök att få ett miljötillstånd för en arrendator och sparka igång poolen nere på campingen och ha det klart till våren. Om ni hittar arrendatorn i januari. Alltså, det finns så mycket frågetecken här, så att varför inte kika på grejerna och se till, är det här möjligt? Är det praktiskt möjligt? Och kom och föreslå det. Det här är möjligt, det här ser jättebra ut. Men nu är det ju noll underlag och det finns ju inte att ta beslut på sånt. Tack. Tack för det. Då är min talarlista tom. Kan vi alltså debatten avslutad? Då tänkte jag vi gör så här. Det finns ju 2 förslag till beslut på punkt 1. Sen tänker jag upplever att 2 och 3 har inte varit någon debatt om. Men jag föreslår att vi tar beslut om punkten 1 först, för punkt 2 blir ju lite avgörande på vad som händer med ettan i sådana fall. Kan vi köra så? Och då är det ju så att bifall till kommunstyrelsens förslag har kommit ifrån Mikael Usling, Anders Rosén, Sverigedemokraterna, och Hansen Anders, Socialdemokraterna, och Mikael är alltså från Moderaterna. Bifall till Thomas Eriksson, Liberalernas förslag där han yrkar på återremiss har kommit från Lena Olsson, Vänsterpartiet, och Arne Söderbäck, Landsbygdspartiet Oberoende. Är det rätt uppfattat? Då tar vi punkten 1 nu. Kan vi besluta i enlighet med kommunstyrelsens förslag? Om yrkandet var återremiss, så måste vi ju fråga om ärendet ska avgöras idag eller inte. Det är väl egentligen så det ska behandlas då. Ja. Inte om vi ska besluta om. Stämmer, helt rätt. Jag ska läsa hela så ni vet också. En återremissyrkande ska också vara en motivering. Motiveringen är då att man ger uppdraget att genomföra en konsekvensanalys för bolaget och bolagets ägare Malung-Sälens kommun. Då frågar vi igen, så blir det rätt allting. Ska vi avgöra ärendet idag? Ja. Ska vi återremittera detsamma? Ja. Jag finner att vi har beslutat att vi ska avgöra ärendet idag. Votering. Votering har begärt och ska genomföras, och då får jag be justeringspersonerna göra sig redo. Bara med att notera. Så det är Kristina och Anders då som ska vara med nu med listor. Ska vi se, är vi redo att börja voteringen? Och då är det ja till att vi ska besluta idag och nej till återremissen. Varsågod. Socialdemokraterna, Hans Unander. Sofia Söderström, S. Ja. Jörgen Norén, S. Ja. Åsa Hedlöv, S. Ja. Lars Nyman, S. Ja. Lilian Olsson, S. Ja. Jan Jespersen, S. Ja. Artem Adilev, S. Karina Albertsson, S. Ja. Monica Landström, S. Ja. Kjell Jansson, S. Ja. Birgitta Örjas, S. Ja. Bengt Nilsson, S. Ja. Moderaterna, Mikael Östling. Kristina ja. Bäckman, M. Arthur. Erik Gustafsson, M. Ja. Britta Solin, M. Ja. Jörgen Lind, M. Ja. Sören Bjurström, M. Ja. Ulf Andersson, M. Ja.
Hans Lind, M. Ja. Martin Kageman, M. Ja. Sverigedemokraterna, Anders Rosén. Ja. Mikael Palm, SD. Katarina Larsson, SD. Ja. Lars Magnusson, SD. Ja. Per-Gunnar Engemoen, SD. Ja. Landsbygdspartiet, Oberoende Malung-Sälen, Arne Söderbäck. Nej. Thomas Isaksson, LPO. Nej. Irene Fjälldal, LPO. Nej. Centerpartiet, Agneta Ås Sivertsen. Ja. Anders Westerlund, C. Vänsterpartiet, Karin Ek Lisbol. Nej. Lena Olsson, V. Nej. Liberalerna, Thomas Eriksson. Nej. Kommunfullmäktiges presidium, Ronny Larsson, S. Ja. Andreas Möllenberg, SD. Ja. Håkan Söderman, M. Så, då har det räknats samman och voteringen har utfallit så att det är 29 ja, 6 nej och 3 som avstår. Fullmäktige har alltså beslutat att ärendet ska avgöras idag. Nej, avgöras idag. Det har inte avgjort än. Jag tänkte, ja, det är lugnt. Och då har jag uppfattat det som så att det bara finns ett förslag till beslut och det är kommunstyrelsens förslag. Kan vi besluta enligt med förslaget? Ja. Då kan man reservera sig. Ja. Tittar jag upp allihopa? Ja. Vi kollar ordentligt där. Ja. Så, då går vi vidare och då går vi på ärende nummer 7. Planläggning vid Faxfjället. Förslag till beslut. Kommunstyrelsens förslag till fullmäktige. Kommunfullmäktige ställer sig bakom den bedömning av inkomna synpunkter som gjorts efter programsamrådet och ser positivt på en fortsatt utveckling i linje med de principer som redovisats.
2. Planprocessen för Faxfjället kan fortsätta. 3. Problem som har identifierats som VA-frågor och trafikfrågor ska beaktas i fortsatta arbetet med planprocessen. Ordet är fritt. Lena Olsson, Vänsterpartiet, varsågod. Presidieledamöter och åhörare. Ja, Vänsterpartiet, vi yrkar avslag på den här punkten. Och alla tre punkter. Vårat motiv till det, det är när man läser alltså den här samrådsredogörelsen. Det är ett väldigt stort ingrepp i djur- och naturlivet. Och det är också en väldigt känslig miljö. I det här området så planeras det ju ganska stora saker. Och bland annat så ska man ha liftar och nerfarter i angränsande till Natura 2000-området. Det är också problem när det gäller vatten- och avloppsförsörjning. Vi anser också att ja, vi är bekymrade över Görälven som är en väldigt populär fiskeälv och som rinner ihop med Fuluälven. Så av de skälen så yrkar vi avslag till de här planerna helt och hållet på Faxfjället. Vi kan bespara både tid och pengar så slipper tjänstemännen hålla på med det här. Men det här är för stora naturvärden som går till spillo. Att utöka ett nytt område, det är inte alls något långt ifrån Näsfjället. Så. Tack för det. Då går ordet till Arne Söderberg, Landsbygdspartiet. Herr ordförande, jag hade tänkt yrka på att planprocessen skulle pausas. Det är dags på något sätt, känner jag, att dra i handbromsen när det gäller fjällets utveckling tills vi har klarat av det som vi redan har. Det är så enkelt att säga att ja, men det finns plats. Det är bara att ta en helikopter och flyga över så ser man det finns plats. Men då har man inte tänkt på vatten, avlopp, vad Lena pratade om, Görälven. Vi håller på att återställa fisket nu. Med massor med pengar, göra ordning gamla flottningsleder och satsa på fiske. Och om vi släpper ut smältvatten ifrån snökanoner och så vidare som rinner ut i Görälven så försämras den kvaliteten ännu mer. Jag tror att den sista undersökningen av vattenkvaliteten i Görälven ligger ganska långt tillbaka, 2017 eller någonting sånt där. Och sen dess har det ju hänt en del av översvämningar från Hundfjället, Tandådalen. Och jag kan också fundera på vad får kommunen tillbaks utav det här området rent ekonomiskt nu i spartider. Jag kan inte hitta just någonting vi får tillbaks ekonomiskt. Och på något sätt måste vi börja få pengar tillbaks ifrån turismen på Sälenfjällen. Vi kan inte bara satsa pengar på att sköta så de stora bolagen där uppe tjänar massor med pengar. Det är dags att dra i handbromsen. Och nu vart jag lite om jag ska haka på dig och yrka stopp i hela alltihopa eller bara pausa. Jag yrkar bifall till Lenas förslag att säga nej till det här. Tack för det. Då går ordet till Mikael Östling, Moderaterna. Varsågod. Presidieledamöter och åhörare.
Till att börja med så ska man ha klart för sig att det här är liksom inte tummen upp det att köra igång och bygga, utan det här är liksom ett besked att man kan fortsätta en planprocess. Både Lena och Arne nämnde här om vatten- och avloppsfrågan. Och ja, det står också i underlagen att det är problem. Vad man inte har tänkt på så mycket om man läser bara underlagen här är att den 1 januari i år så kom det en ny lag i LAV, lagen om allmänna vattentjänster. Vilket innebär att jag tycker det är fullt rimligt att de får utreda det här. För i och med den nya lagen så är det fullt möjligt att, att områden kan försörja med vatten och reningsverk alldeles själva. Och det finns en massa olika varianter av reningsverk. Och det kan inte jag bedöma idag vad de har tänkt komma lägga för förslag. Så jag kan inte säga om det är bra eller dåligt. Utan det får man ju ta ställning till då när planprocessen ska antas. Beträffande snökanoner så... Idag så är det mig veteligen rent vatten i snökanoner. Så jag vet inte hur det skulle påverka vattenkvaliteten. Men det kanske någon kan lära mig om i så fall. Men hur som helst i alla fall så i min värld så handlar det här bara om de ska få fortsätta planprocessen eller inte. Så det är liksom inget ja, tuta och kör. Så det beslutet får vi ta längre fram. Så jag yrkar bifall till liggande förslag. Tack för det. Då går ordet till Anders Rosén, Sverigedemokraterna. Därefter Lena Olsson, Vänstern. Tack, herr ordförande. Jag håller med Micke där. Det här är ju faktiskt... Om de får fortsätta med planeringen och kommer man inte fram till en lösning som utesluter att vi ska bygga från Vamas sida, så då tycker jag att vi då kan vi bromsa där. Men låt dem komma fram med ett förslag som ger en hållbar avloppsplan utan att kommunen behöver blandas in. Så jag yrkar bifall till liggande förslag. Tack för det. Då går ordet till Lena Olsson, Vänsterpartiet. Därefter Arne Söderberg, Landsbygdspartiet. Presidieledamötare och åhörare. Jo, vi är om att det här är en plan. Och att de skulle få komma tillbaka då med förslag. Men när det gäller Vänsterpartiet så är det så att vi säger nej till hela det här projektet. Det här området ska inte röras. Helt enkelt. Vi tycker att det är ett för stort ingrepp i naturen, för djurlivet och för miljön. Och just att vi har ett Natura 2000-område som ska ligga i angränsning till liftarna så småningom är det tänkt. Så det är därför vi säger nej. Sen, det är väl, om det nu blir av nu då, ja, men det är fullständigt solklart att man ska lösa vattenfrågan. Och det jag har läst mig till, det är 4 etapper det här ska innehålla. Och Vamas, de har sagt att de klarar första etappen när det gäller rening. Sen måste de bygga ut. Men det är inte huvudorsaken varför vi säger nej. Det här är för stort intrång i naturen och det här ska vi hålla rent. Det finns tillräckligt med anläggningar och bygger ut gör i stort sett allihop där uppe. Så förtätade har vi ingenting emot, men det här är en expansion till fel håll. Då går ordet till Arne Söderbäck, Landsbygdspartiet. Därefter Thomas Eriksson, Liberalerna. Varsågod Arne. Att göra det här till en fråga om vatten och avlopp, det är lite snävt tycker jag. Jag ställer mig frågan, och det kan ju Micke du då som tycker det här är ett kanonprojekt. Berätta vad typ av inkomster som kommer till kommunen utav det här. Och också berätta hur mycket utgifter vi kommer att få i det hela. Det finns lite större aspekter också om man vill dra till med det. Vi pratar nu om kris och om kriget kommer och alla de här bitarna.
10 000 nya bäddar. Om jag förstår rätt så hade också vad heter han, Thomas, stadsarkitekten, lagt ut områden på ett ställe till på 1000 bäddar. Vi börjar närma oss så stora siffror. Var kommer Stockholm och Mälardalens befolkning ta vägen om det smäller? Jo, till Sälenfjällen. Vad ska de äta när vi inte ens har någon egen livsmedelsproduktion här uppe? Det finns större bitar. Det här lyfter civilförsvarets ordförande fram som ett problem. Men jag vill veta vad för inkomster kommunen får utav att vi går vidare med Faxfjället. Det är mycket större än vatten och avlopp. Vad händer till exempel, har ni gjort någon risk- och konsekvensanalys och funderat över hemtjänsten, om skolor och sådana bitar och boende? Det finns så många olika bitar i det här. Och jag tycker vi har nog att ta rätt på det vi har. Hans kan nog från Vamas sida säga vad det kostar att bara byta avloppsledningar i Sälen som det ser ut idag utan vad heter det, Faxfjället. Så jag tycker att det är dags att dra i handbromsen och säga innan vi får ut mer inkomster från turistnäringen uppe i Sälen så ska det vara nej. Tack för det, Arne. Då ska vi se. Vill du ha en kort replik, Mikael, annars får du ordet efter Thomas. Okej, då går ordet till Thomas Eriksson, Liberalerna. Varsågod. Presidier, ledamöter och åhörare. Jag gillar ju utveckling och det känner ju säkert redan till. Och jag tycker även de som har jobbat med Faxfjället länge ska få fortsätta och fundera på hur man kan utveckla det där området. Så att sen förlitar jag mig faktiskt på, när det gäller naturvärden och sånt där, så förlitar jag mig på länsstyrelsen. De är duktiga att säga ifrån om det blir någonting som blir fel. Så att jag känner att jag med lätthet kan yrka bifall och låta dem fortsätta och jobba med det. Får vi se vart det slutar någonstans. Tack. Tack för det. Då går ordet till Mikael Östling, Moderaterna. Varsågod. Presidiet, ledamöter och åhörare. Ja, där jag kan väl hålla med dig direkt där, Thomas. När det gäller naturvärden så kan vi nog känna oss trygga med att länsstyrelsen sätter stopp om de skulle anse att det vore några sådana problem. Men all respekt för Vänsterpartiet och deras syn på det här. Men där kan jag väl säga att jag tycker inte samma sak. Så det är väl bara att dra den slutsatsen och behöver inte säga så mycket mer om det. När det gäller vad det ger till kommunen. Ja, jag själv har drivit byggnadsföretag i 20 år. Ställde på Malungsskogen en morgon mellan 6 och 8 och kollade många hantverkarbilar som åker norrut. Det ger fruktansvärt många arbetstillfällen hela Sälenfjällen. Kommer det att byggas ett nytt område så kommer det att ge ännu mer. Inte bara nybyggnationer, för det är ganska mycket stora företag som bygger. Men allting ska underhållas sen och det är till största delen lokala. Fastighetsskatten går till största del till kommunen. Nu får man inte den från första början, utan jag tror det tar några år innan man får fastighetsskatten. Den kommer via de generella statsbidragen, om ni undrar vart de kommer ifrån. Så givetvis ger det en hel del. Och när det kommer utbyggnad om Vamas och avloppsledningar, och det var just därför jag nämnde den här nya lagen som har kommit från och med 1 januari. Jag ser ju med förhoppning att de levererar en bra lösning där de kan göra det i egen regi. Där inte Vamas behöver vara inblandad överhuvudtaget. Det är liksom det som hela den nya lagstiftningen syftar till. Att man ska kunna göra det här på andra sätt än vi har gjort tidigare. Tackar. Tack för det. Då är jag tomt på talarlistan. Kan vi anse debatten avslutad? Arne Söderbäck, Landsbygdspartiet. Varsågod.
Den här 10 000 bäddar och sköta vatten och avlopp själva, den tekniken finns ju inte. Det skriver de till och med i sin eget projekt. Så det är väl lite optimistiskt att säga. Mikael Lustig, Moderaterna, varsågod. Presidiet, ledamöter och åhörare. Ja, nu vet inte jag var du hittade det och jag kan inte svara på vilka lösningar som finns, men jag välkomnar att de får komma med förslag innan jag bestämmer mig i alla fall. Tack. Då ska vi se, då är jag tomt igen på talarlistan. Jag ser inga händer uppe, kan vi anse debatten avslutad? Då finns det två förslag till beslut som jag ser det. Det är dels kommunstyrelsens förslag som har yrkats bifall till av Mikael Östling, Moderaterna, Anders Rosén, Sverigedemokraterna och Thomas Eriksson, Liberalerna. Och sen har vi Vänsterpartiets förslag genom Nela Olsson, ett avslag på alla tre punkterna. Och det har yrkats bifall till av Arne Söderbäck. Är det rätt uppfattat? Kan vi besluta enligt med kommunstyrelsens förslag? Ja. Kan vi besluta enligt med Vänsterpartiets förslag? Ja. Jag finner att vi har beslutat enligt med kommunstyrelsens förslag. Voteringen begär och ska genomföras, så då får jag be våra justeringspersoner göra sig redo igen. Är alla klara? Då kan vi börja voteringen. Varsågoda. Socialdemokraterna, Hans Sunander. Ja. Sofia Söderström, S. Ja. Jörgen Norén, S. Ja. Åsa Hedlöv, S. Ja. Lars Nyman, S. Ja. Lilian Olsson, S. Ja. Jan Jespersen, S. Ja. Artem Adilöv, S. Ja. Carina Albertsson, S. Ja. Monica Landström, S. Ja. Kjell Jansson, S. Ja. Birgitta Örjas, S. Ja. Bengt Nilsson, S. Ja. Moderaterna, Mikael Östling. Kristina ja. Bäckman, M. Ja. Erik Gustafsson, M. Ja. Britta Solin, M. Ja. Jörgen Lind, M. Ja. Sören Bjurström, M. Ja. Ulf Andersson, M. Ja. Hans Lind, M. Ja. Martin Kagerman, M. Sverigedemokraterna, Anders Rosén. Ja. Mikael Palm, SD. Ja. Katarina Larsson, SD. Ja. Lars Magnusson, SD. Ja. Per Gunnar Engemoen, SD. Ja. Landsbygdspartiet, Oberoende Malung-Sälen, Arne Söderbäck. Säger ja, jag vill säga nej. Thomas Isaksson, LPO. Nej. Irene Fjälldal, LPO. Centerpartiet, Agneta Ås Sivertsen. Ja. Anders Westerlund, C. Ja. Vänsterpartiet, Karin Eglisbol. Nej. Lena Olsson, V. Nej. Liberalerna, Thomas Eriksson. Ja. Kommunfullmäktiges presidium, Ronny Larsson, S. Ja. Andreas Möllenberg, SD. Håkan Söderman, M.
Så, då har vi ett resultat från voteringen och det har utfallit så att det är 33 ja-röster och 5 nej-röster. Fullmäktige har således beslutat att ställa sig bakom kommunstyrelsens förslag till beslut. Så. Då går vi på nästa. Investering till tillgänglighetsanpassning samt ombyggnad takutskott förvaltningshus Sälen. Förslag till beslut. Investeringsmedel år 2023 beviljas kommunstyrelsen för tillgänglighetsanpassning och ombyggnad av takutskott förvaltningshuset Sälen med 2 800 000 kronor. Ordet är fritt. Anders Hussein, Sverigedemokraterna, varsågod. Ja, det här är ju helt enligt Mikael Palms motion från i mars, så jag yrkar bifall. Jag har tomt på talarlistan, kan vi anse debatten avslutad? Då finns det ett förslag till beslut som har yrkats bifall till också av Anders Rosén, Sverigedemokraterna. Kan vi besluta enligt förslag? Då är nästa investering ombyggnad del av industrihus 1 för hemtjänsten Södra. Kommunstyrelsens förslag till kommunfullmäktige. 1. Investeringsmedel år 2023 beviljas kommunstyrelsen för ombyggnation del industrihus 1 för hemtjänsten Södra med 8 500 000 kronor. 2. Investeringsmedel år 2024 beviljas socialnämnden för inventarier till hemtjänsten Södra i industrihus 1 med 520 000 kronor. Ordet är fritt. Ingen begär ordet. Kan vi gå till beslut? Kan vi besluta enligt förslag? Investering, ombyggnad, del av Lindmons skola för daglig verksamhet, LSS. Kommunstyrelsens förslag till kommunfullmäktige. 1. Investeringsmedel år 2023 beviljas kommunstyrelsen för ombyggnation, del av Lindmons skola för daglig verksamhet, LSS, med 6 800 000 kronor. 2. Investeringsmedel år 2024 beviljas socialnämnden för inventarier till daglig verksamhet LSS Lillmons skola med 244 000 kronor. Ordet är fritt. Ingen begär ordet. Kan vi gå till beslut? Kan vi besluta enligt förslag? Nästa ärende är begäran om tilläggsanslag Miljö- och stadsbyggnadsnämnden. Kommunstyrelsens förslag till beslut. Miljö- och stadsbyggnadsnämndens begäran om tilläggsanslag avslås. Ordet är fritt. Thomas Isaksson, Landsbygdspartiet, varsågod. Ja, ordförande. Jag yrkar bifall till Miljö- och stadsbyggnadsnämndens äskande om en utökning av deras budget. För historiken är ju så här att inför det här året så fick man ju neddragning av budgeten med 1 miljon för att man tidigare år också har lämnat tillbaka pengar. Och det har man gjort då tack vare bygglovsintäkterna. Nu har ju de tyvärr minskat så att man har mycket lägre intäkter och då klarar man ju inte heller budgeten på det sättet. Så därför yrkar jag på att Miljö- och stadsbyggnadsnämnden ska få tillbaka de pengar i budgeten som man har äskat om. Tack för det, Mikael Östling, Moderaterna. Varsågod.
Presidieledamöter och åhörare. Ja, 1 miljon kronor kan man ju dela ut, men frågan är vart man skulle ha tagit den ifrån. Vi har ju precis pratat om besparingar och förra veckan gick vi ut med ett stort sparpaket, så det finns liksom inte 1 miljon till övers någonstans. Det är väl grundförutsättningen i alla fall i mitt ställningstagande. Så jag yrkar avslag på Thomas yrkande och bifall till liggande förslag. Thomas, LPO, varsågod. Ordförande, jag förstår problematiken. Och pengar finns väl antagligen om man vill. Vi har ju Gustols, där ligger ju 5 miljoner också till exempel. Det finns också resultatutjämningsreserven som man kan nyttja för ett sådant underskott till exempel. Sen måste man ju också se på att man ska kunna bedriva en vettig verksamhet i Miljö- och stadsbyggnadsnämnden. Om man gör de här neddragningarna permanent kommer man ju inte att kunna bedriva en vettig verksamhet, vilket också bidrar till en sämre service till medborgare och företag. Vi såg i näringslivsrankingen att vi ligger ju ganska bra till där. Så jag tycker att det är viktigt att man beaktar det också innan man faktiskt drar ner på resurserna för Miljö- och stadsbyggnadsnämnden så att man inte kan bedriva en bra verksamhet. Tack. Ordet till Mikael Östling, Moderaterna. Varsågod. Presidieledamöter och åhörare. Ja, nu vet jag att det råder en hel del politisk oenighet om hur man använder den här resultatutjämningsreserven. Men i min värld så är det så att vi ska använda den överhuvudtaget, så ska vi göra det den dagen årsbokslutet kommer. Och då utnyttjar vi den för att täcka det minusresultatet som är på totalen och inget annat i min värld i alla fall. Tack. Då har jag tomt på talarlistan. Kan vi anse debatten avslutad? Då finns det 2 förslag till beslut. Det är kommunstyrelsens förslag som yrkas bifall till av Mikael Östling, och det är ett avslagsyrkande ifrån Thomas Isaksson, LPO. Är det rätt uppfattat? Kan vi besluta i enlighet med kommunstyrelsens förslag? Ja. Kan vi besluta i enlighet med Thomas Isakssons förslag? Ja. Jag finner att vi har beslutat i enlighet kommunstyrelsens förslag. Då tar vi nästa. Räddningsnämndens begäran om utökad driftsram för 2024 för bemanning av FIP-bilar, FIP-bilar, Västra Sälenfjällen. Punkt 1. Räddningsnämnden beviljas utökad driftsram år 2024 med 500 000 kronor. Utökning av driftsram för räddningsnämnden finansieras genom sänkt budgeterat årsresultat till 1 miljard 810 miljoner, nu annars har det varit ett bra resultat. Jag försökte göra det lite positivt där. 1 810 000 kronor. Ordet är fritt. Arne Söderberg, Landsbygdspartiet, varsågod. Det är vad jag säger på en gång. Folk frågar vad har du gjort i bena. Jag har en accelererande cysta på ryggraden som gör att jag inte kan röra bena ordentligt. Ska opereras inom 14 dagar. FIP-bilar vill jag bara höra. MSB har sagt nej till det istället för räddningsstation, om jag har fattat det hela rätt. Då har jag fattat det fel, för Kjell ruskar på huvudet. Då vill jag gärna ha en förklaring varför jag har fått den uppgiften. Det andra är att de skulle kosta 2 miljoner styck. Jag har gått igenom Torsby och flera andra, och då kostar de 1,5 miljon. Varför är de dyrare i våran budget? Jag har inte sett något underlag vad som ska ingå i de här FIP-bilarna.
Ja, då går ordet till Kjell Jansson, Socialdemokraterna. Varsågod. Ordförande, ledamöter, presidie och åhörare. Beslutet taget på tidigare fullmäktige att anslå 2 miljoner till inköp av 2 Fit-bilar som är beställda. Nu kan jag tyvärr inte priset, men det kommer inte att gå 2 miljoner till dem. Och eftersom vi ska ha 2 bilar som också MSB har sagt ja till, att tills vidare så är det bra att vi får dem uppe i Västra Sälenfjällen, men det är inte tillräckligt utan vi måste göra någonting mer längre fram. Men för att kunna bemanna med dem så behöver vi de här pengarna till 2 bilar för kommande vinter. Tack. Tack för det. Talarlistan är tom. Nej, Arne Söderberg, Landsbygdspartiet. Varsågod. De här 2 Fit-bilarna förstår jag om de redan är beställda och klara. Men vad jag förstår så är MSB att det räcker inte till. Och nu säger du att det ska till någonting mer framöver. Är det en ny räddningsstation då, som jag såg någon siffra på 250 miljoner som ska till? Kjell Jansson, Socialdemokraterna. Varsågod, Kjell. Det är så här då att projekteringen av räddningsstationen har tills vidare pausats, och från räddningsnämnden så var förslaget att för att göra någonting, vi har haft en FIP-bil i 3 säsonger, och för att göra någonting mer och blicka MSB en bit på vägen så har vårt förslag att ha 2 FIP-bilar. Och det tycker de, som jag sa tidigare, att det känns bra nu, men det är inte tillräckligt i förlängningen. Då är talarlistan tom. Kan vi anse debatten avslutad? Kan vi besluta enligt med förslag? Då är nästa ärende barn- och utbildningsnämndens äskande om tilläggsanslag med 12 miljoner kronor år 2023. Kommunstyrelsens förslag till beslut är att barn- och utbildningsbegäran om tilläggsanslag avslås. Ordet är fritt. Karin Eklisbol, Vänsterpartiet. Varsågod. Ja, presidiet, åhörare och ledamöter. Vänsterpartiet yrkar på bifall till BUNs begäran om tilläggsanslag. Förra året så fick ju BUN väldigt mycket högre kostnader som till viss del berodde på den flyttning av olika mellan olika skolor och att eleverna hamnade på olika ställen. Och det här tror inte vi att man hade full täckning för. Och därför så tycker vi att det ska bifallas. Vad vi ser så har de här flyttkostnaderna gått på 6 miljoner. Tack för det. Då går ordet till Mikael Östling, Moderaterna. Varsågod. Presidieledamöter och åhörare. Jag vet inte vad flytten med förra året har med årets budget att göra, men strunt samma. Jag yrkar avslag på Vänsterpartiets yrkande i alla fall. Och
Jag ställer frågan igen, men jag svarar den också. Var vill man att de här pengarna ska tas ifrån? Och då är säkert svaret rur. Och då säger jag återigen att det är en himla tur att jag säger nej till alla rur. Annars hade den varit slut för länge sedan, med tanke på hur många gånger vi har debatterat den. Tackar. Arne Söderbäck, Landsbygdspartiet. Varsågod. Jag yrkar bifall på Vänsterpartiets yrkande. Vi kan inte börja på skära i barn- och ungdomsnämnden ännu mer. Den här skolcirkusen som har varit, flyttcirkusen inom skolan, för det har inte varit en annan cirkus. Det är det som har belastat alltihopa det här. Och jag tycker inte vi ska dra ner på barn- och ungdomsnämnden. Så om jag har yrkat rätt nu så yrkar jag åt det hållet. Har jag gjort det här, ordförande? Ja, jag förstår att du yrkar bifall till att de ska få pengarna. Mikael Östling, Moderaterna, varsågod. Ja, sen Karin Eklisbol. Presidieledamöter och åhörare. Snabb överläggning. Flytten har kostat pengar, ja. Och om jag minns rätt så fick man också kompensation med 5,8 miljoner för den här så kallade flyttkarusellen. Jag vill påstå att det var ett tilläggsanslag på det någonstans. Och om man inte ska dra ner på en nämnd som gör ett kraftigt överskott, då kommer den att göra överskott, ja, underskott då. Ja, överdrag säger vi. Om de förbrukar mer pengar än vad de har blivit tilldelade, om man tillåter dem att fortsätta göra det, hur hade Arne tänkt att det skulle gå vägen? Den ekonomiska ekvationen hade jag gärna velat sett hur den ska gå till. Går ordet till Karin Eklisbol, Vänsterpartiet. Varsågod. Ja, Micke, han svarade ju på sin egen fråga när han sa vad ska Vänsterpartiet ta pengarna ifrån. Och alldeles riktigt så är vårat svar rur. Då går ordet till Anders Rosén, Sverigedemokraterna, därefter Arne Söderbäck, LPO. Och sen Jörgen Norén, Socialdemokraterna. Varsågod, Anders. Ja, det här äskandet kom ju in i maj och sen dess har det ju kommit fram lite besparingspaket här, så att, och jag kan hålla med om att ramen är ju stram som den är. Och de borde få högre, för jag är väldigt rädd för att vad som händer med elevassistenterna och vad som händer i skolan där. Och vad det skapar för oreda. Men pengarna finns inte där, men det är ju en uppmaning till oss i oppositionen också kommer konkreta förslag så att vi kan utöka budgeten. För majoriteten har inga. Så jag yrkar bifall eller avslag på. Avslag på vad? Äskandet. Äskandet, ja. Du yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag alltså. Ja, tack. Då blev det. Då ska vi se. Då har vi Arne Söderbäck, Landsbygdspartiet, därefter Jörgen Norén, Socialdemokraterna, sen Lena Olsson, Vänstern har jag på talarlistan. Lite längre fram i de punkterna vi har så har vi en interpellation om det finns andra besparingar och saker man kan göra. Jag har en lång lista på ungefär 20 punkter där som vi kan tugga på då, tänkte jag, om ni inte vill ha det nu. Men är det någonting som jag tycker är alldeles bort i tok? Det är att inte ge barn- och ungdomsnämnden alla pengar de behöver. Gärna öka på. För det är den viktigaste uppgiften vi har i en kommun. Näst. Eller lika viktig som äldrefrågorna. Så att börja på att ta bort kuratorer, ta bort
elevassistenter, ta bort stödpersoner och så vidare i barn- och ungdomsnämnden. Det är skamligt. Går ordet till Jörgen Norén, Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, ordförande, ledamöter, åhörare. Jag var tvungen att ha en kort konferens med ekonomichefen för att få reda på vad det budgeterade resultatet för 2023 är som det är idag med de sist tagna besluten som vi har tagit, och då är det 1,7 miljoner. Och vill man då ta bort 12 miljoner från det resultatet, så då får ni ju ganska snart att det är 11,3 miljoner minus som vi ska budgetera för att vi ska göra för resultat det här året. Och ska man göra det, då behöver man också lägga ett sånt yrkande, inte att man ska yrka att man tar det från RUR, utan då vill man att vi ska ha ett resultat som är negativt, så måste man lägga det förslaget här, tänker jag. För så gör vi med alla andra förslag, att vi talar om var vi ska ta pengarna någonstans. Så att om vi har den ordningen så blir det mycket lättare för ledamöterna och åhörarna att förstå vad det får för konsekvenser, än att man bara ska säga att ja, men det är klart vi ska skicka mer pengar. Så jag tycker att om ni ska yrka på bifall till det här, så måste ni också yrka på ett annat resultat för budgeten 2023. Tack. Tack för det, Jörgen. Då går ordet till Lena Olsson, Vänsterpartiet. Därefter Karin Eklis på vänstern och sen Mikael Östling, Moderaterna. Ordförande, ledamöter, åhörare och presidie. Ja, om vi säger då den här ruren, resultatutjämningsreserven. Det blir ju så i praktiken, om man nu ska vara en superformalist, så jag kan gå med på ditt förslag, liksom att vi lägger det minusbudget och så sen i årsbokslutet så använder man reserven. Reserven som står på sidan 39 i årsredovisningen och uppgår till 73 miljoner kronor och syftar till att utjämna intäkter över en konjunkturcykel. Och när det var 2022 så avsatte vi ungefär 2 miljoner kronor, inte riktigt men och då innehöll alltså reserven 74 miljoner 709 000. Och nu har det gått så långt så att enligt de lokala riktlinjerna i och med 2022 års föreslagna reserv uppgår utgående RUR till 10%, vilket är nivå med taket. Så står att läsa. Så ni får hålla på med den där ruren bäst ni vill, men det kanske är bra att också människor begriper vad det går upp. Nu fick vi ju, tittar jag på presskonferensen som regeringen och SD hade när det gäller budget. Och då tröstar de oss med att nu ska den upphöra, den här ruren. Och man har en propp som heter effektiv ekonomistyrning i kommuner och regioner som börjar gälla den första i första 24. Och då ska det bli friare och flexiblare att kunna använda tidigare överskott. Det var det som sades på den presskonferensen. Så visst finns det möjligheter. Men om vi då gör så här, Karin, att vi säger att de ska ha det här anslaget, BUN. Och sen att kommunen då i så fall får lägga ett minusresultat. Är du nöjd då, Jörgen? Ska jag skriva ner det där eller? Ja, tack. Ja. Tack för det. Då går ordet till Karin Eklis på Vänsterpartiet, därefter Mikael Östling, Moderaterna. Ja, det kom ju upp lite tidigare i debatten här. Vad ska man kunna spara på inom skolan då? Och där har jag två förslag som jag tycker är väldigt viktiga.
det är att kommunen verkligen undersöker hur Malung-Sälens kommun verkligen kan få betalt för fjärde året på de här idrottsprogrammen. Jag vet att ungefär hälften av kommunerna betalar idag. Och där ligger ju faktiskt en hel del pengar. Gymnasiet har ju ungefär 300 elever och 150 av dem kommer från andra kommuner. Det går inte alla fyra år, men de som går fyra år tycker det är viktigt att man ser till att kommunen får in pengarna. En till sak som jag tycker är viktig, det är att man har en bra plan för hur vi kan marknadsföra vår egen gymnasieskola på ett bra sätt. Så att det inte upprepas att Unngärdes årskurs 9, när de hade information om gymnasium, så finns inte vårt eget gymnasium representerade. Vilket jag tycker är snudd på tjänstefel. Men jag tycker att det är jätteviktigt att man gör en bra plan för hur vi kan marknadsföra vår egen gymnasieskola. Och att det inte ska vara avhängigt av vilka som jobbar på vilken tjänst just nu, utan att det är en plan som rullar på, ett årshjul som rullar på, oavsett vilka som har befattningar inom skolan. Tack för det. Då går ordet till Mikael Östling, Moderaterna. Presidieledamöter och åhörare. Det här hör egentligen inte till ämnet, men jag måste bara säga det i alla fall. Anders Rosén sa någonting jättebra här. Sista året Moderaterna satt i opposition så la vi ett förslag till budget. Det är inget oppositionsparti som har gjort det ännu. Varför har ni inte visat hur ni vill fördela pengarna? Eftersom man står här och säger att man borde ha fördelat annorlunda. Varför la man inte en budget och visade hur respektive parti ville fördela pengarna? Jag hörde ingen annan hade något annat förslag när budgeten var upp heller, utan alla var nöjda med den budgeten som lades. Tack. Thomas Eriksson, Liberalerna, varsågod. Presidie, ledamöter och åhörare. Ja, det här med att lägga ett annat förslag. Jag kan hålla med om att det är lite tråkigt. Det har faktiskt hänt att jag har skickat in ett litet annat förslag så genom åren. Någonting som kan vara att tänka på då, både majoriteten och den oppositionen som är avlönad. Det kan vara möjligtvis att dela med sig lite grann utav sina slantar så att vi andra små partier som inte har möjlighet att lämna in får en möjlighet att avsätta tid och träffa tjänstemännen och få de underlag som behövs för att lägga en alternativ budget. Det är ett tips, men det får vänta till nästa val då. Men det kan man ju ta till sig. För nu är det så, jag vet inte om alla ni som sitter där hemma och så, att det finns politiker som har betalt och så finns det ett litet gäng politiker som inte har en spänn för att göra det arbetet. Annat än när vi är här på plats. Så ser verkligheten ut. Det ska jag säga. Men till den här frågan så vill jag också säga att alltså någonstans måste alla nämnder lära sig att följa, alltså hålla budgeten. Det är ju krasst så, en kommun som har nämnder som inte håller budgeten blir ju liksom en osäker arbetsgivare. För det är ju så att följer man budget, då är alla jobb säkra. Och
Men följer man den inte, ja, då blir det sådana här varsel i slutändan. Och så. Och det är jättetråkigt, och det är tråkigt för oss alla. Så att ge extra pengar, nej, det skickar fel signal. Se till istället så att alla följer budget, för vi lägger budgeten tillsammans och budgeten måste följas. Och så får man göra anpassningar. Sen kan det ju bli så att medborgarna säger ifrån att nu är skolan för jävla dålig, nu får ni lägga mer pengar. Och då kanske man är beredd att betala mer skatt för det. Och så vidare. Men vi har en plånbok, vi har liksom, så är det, och den ska räcka till allting. Och då är budgeten jätteviktig. Och här har barn- och utbildningsnämnden inte följt budgeten, och då är det inte bara att komma till pappa och säga jag vill ha mer pengar. Utan man måste följa budget. Jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack. Då har jag... Nej, det hade vi inte. Lena Olsson, Vänsterpartiet, varsågod. Ordförande, ledamöter och åhörare. Jag vill bara göra en liten passus. Strax innan valet i fjol så hade vi ett fullmäktigemöte där kommunalrådet var uppe och svarade Lars-Erik Fimpenbäck. Bunn och SOS behövde inte vara orolig. De skulle få de pengar de behövde. Och nu är det så här att man prioriterar ju en budget vad man ska hålla på med. Vi har hela tiden sagt att kärnverksamheten är de viktigaste som kommunen har att ägna sig åt. Och det är ungefär 80% av budgeten går till kärnverksamheterna. Jag kan ju säga att jag tycker inte att ramarna är anpassade efter verksamhetens behov. Överhuvudtaget. Det är vad jag anser. Men så var det innan valet. Då var det inga bekymmer att få lös pengar. Och jag tycker med lite tillförsikt, om man ser, man såg redan då liksom framåt saker som hände, att det där går nog inte riktigt att lita på. Och det har ju visat sig att det var sant. Går ordet till Hans Anders, Socialdemokraterna. Varsågod Hans. Ordförande, fullmäktige, ledamöter och åhörare. Ja du Lena, lita på. Vi kan i alla fall lita på att Vänsterpartiet kan dra ut pengar som inte finns. Det kan vi lita på. Och det är väl det som är problematiken i den här diskussionen. RUR är ju ingen portmonnä eller konto där det finns pengar att plocka. Utan RUR är liksom ettor och nollor på ett papper som vi kan reglera ett underskott med. Men pengarna måste ju ut lika fullt. Så även om vi säger och värnar om både skola, vård och omsorg som vi gör, allihop i den här fullmäktigeförsamlingen, så är det som så att det är inga pengar vi har. Och där delar jag ju liksom den uppfattningen som Thomas härifrån Liberalerna för fram. Ja, men folk måste hålla budget. Och vi kommer snart i en diskussion om att socialnämnden också har jättestora problem. Och det bästa hade ju varit om vi hade kunnat få mer pengar ifrån något ställe. Och jag tror vi hade en debatt här med vad heter det, Arne Söderbäck från LPO här för någon gång sedan, där vi liksom hade en önskan att de skulle komma från himlen. Och nu har vi nu sett att himlen är liksom vad heter det, riks- och regering, så kommer det ju ingenting därifrån heller. Och det budskapet som var, jag har varit och lyssnat på vad heter det, chefsekonomen som vi har på SKR. Och där var det då folk med från Finansdepartementet som säger helt klart som så. Jag använder ruren ni. Ja, det är klart man kan säga. För då ser det ju bättre ut att vi tror att vi har liksom pengar som vi längre inte har. Och det andra är liksom, jag nyttjar då synnerliga skäl var liksom andra grejen. Men allting hänger ju på att vi inte har de här pengarna. Det är ju det som är det stora problemet för oss. Och hade vi pengar så ska jag lova Lena, och jag ska lova liksom socialnämnden att de skulle kunna få mer pengar.
Men de finns ju inte, och vi måste ju bespara nu pengar för att kunna värna om de här två sektorerna. Och det är ju det där som är så enormt jobbigt i alltihop det här. För vi vill ju inte vi heller skära ner. Men vi har en diskussion som vi behöver diskutera kanske lite mer. Och det kanske är som så, om vi ska vara riktigt krass ärliga, att vi måste göra en omfördelning i våra verksamheter. Men tyvärr så är det då inte den här sektorn som skulle ha den omfördelningen, att de ska ha mer pengar då. För ser man på det krasst, så är det mer pengar som behövs i socialförvaltningen. För vi har en för stor kostym på skolans sida idag, om man jämför oss med andra. Och i längden skulle man då behöva skjuta över pengar ifrån skolans verksamhet till socialförvaltningen. Det är det krassa verkligheten om man bara tittar och jämför oss på andra områden. Så att jag tycker nog ändå att det är rimligt att vi liksom ser till nu att folk håller budget, och vi kämpar för att hjälpas åt för att få ekonomin i balans. Så att vi har någonting, som jag sa åt Mikael Östling när han var opposition förra året, eller för 2 år sedan. Så att vi har någonting att bråka om när vi kommer fram till nästa val. Men vi kommer bara ha ett underskott att bråka om vi ska fortsätta att tro liksom att RUR är det som räddar oss. Så ordförande, yrka bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Tack. Tack för det. Då är det tomt på talarlistan. Kan vi anse debatten avslutar? Då ska ni alldeles strax få en paus, men först ska vi aktionera sammanträdet, för jag behöver lite hjälp med lite överläggningar. Så. Då ska vi se om vi får alla på plats igen. Vad bra. Så, där vi har konsulterat och diskuterat lite grann om, det är just det här så att vi följer lagen också. Om man lägger minusresultat, som det blir ju ett nytt budgetbeslut i praktiken det här. Så vi vill ju kolla med ekonomi också och juridiken hur vi kan göra så man kan lägga minus och så. Men sen måste vi också kolla upp, tar ni tillbaka ett första yrkande? Ja, bra. Så att vi liksom, och då är det ju så att det var ju det Arne hade yrkat bifall till. Jag bara vill så att allt blir rätt och riktigt när vi ska skriva protokollen här. Tar du tillbaka, då faller det yrkandet. Yrkar du bifall? Ja. Yrkar du bifall till det andra då istället alltså? Ja. Bra. Så, då är det så här då. De två förslagen som finns. Det är dels kommunstyrelsens förslag, och det har ju yrkats bifall till av Mikael Östling, Arne Rosén, Sverigedemokraterna, Anders Rosén, ska jag snart ha kaffe hörni, Thomas Eriksson, Liberalerna, och Hans Unander, Socialdemokraterna. Sen har vi förslaget ifrån Vänsterpartiet, där vi då alltså ska bevilja det här yrkandet från barnutbildningsnämnden om tilläggsanslag på 12 miljoner kronor, och därmed göra ett minusbudget och reglera det underskottet då i ruren. Och det förslaget har yrkats bifall till av Karin Eklis på Vänsterpartiet, och Lena Olsson, Vänsterpartiet, och Arne Söderberg, Landsbygdspartiet. Är det rätt uppfattat? Tack. Kan vi besluta enligt med kommunstyrelsens förslag? Ja. Kan vi besluta enligt med Vänsterpartiets förslag? Ja. Jag finner att vi har beslutat enligt med kommunstyrelsens förslag. Med det så aktionerar vi sammanträdet i 10 minuter.
Så då får jag be ledamöterna att återta sina platser. Ska vi återuppta förhandlingarna? Så då. Då har vi ett antal årsredovisningar. Som ni ser, det är från den här punkten då 14 till 26. Det stämmer enligt den nya utskickade listan. Då är det så här, det är egentligen två beslutspunkter som är likalydande på alla. Det är första punkten då, det att som den första då Gustavs AB årsredovisningen är mottagen, alltså för året 2022. Och punkten två är att kommunfullmäktige har tagit del av årsredovisningen. Det är de två punkterna som vi ska besluta om för respektive bolag, eller allihopa de här. Och för alla dessa också, för att förenkla det, så kommer vi skriva in, precis som vi tidigare har gjort, att respektive ledamot deltar inte i beslut med avseende på det eller det organ ledamoten är vald till. Så behöver ni alltså inte hålla på och skrika att ni är jäviga för var och annat beslut här. Utan det kommer att stå så i protokollet. Jag hoppas att vi kan jobba på det sättet, så förenklar det hela lite grann. Vad bra. Och för att det ska vara rätt alltihopa så ska vi ta varje för sig. Men jag tänkte inte läsa upp beslutstexterna för varje beslut. Ska vi komma in på rätt här. Och då börjar vi med punkten 14. Det är årsredovisningen, alltså det är Gustavs AB. Kan vi besluta enligt förslag? 15 årsredovisningen 2022 Malung-Sälen Turism AB. Kan vi besluta enligt förslag? 16 årsredovisning 2022 Malungshem AB. Ni får gärna räcka upp handen om ni begär ordet, så att ni inte känner att ni inte får säga någonting. Det får man alltid göra. Kan vi besluta enligt förslag? 17 årsredovisning 2022 Sälen Centrum HB, alltså handelsbolag. Kan vi besluta enligt förslag? 18 årsredovisning 2022 Vatten och avfall i Malungsälen AB. Kan vi besluta enligt förslag? 19 årsredovisning 2022 Västerdala terminal och järnvägsspår AB. Kan vi besluta enligt förslag? 20 årsredovisning 2022 Ärneseden fastighetsaktiebolag. Kan vi besluta enligt förslag? 21 årsredovisning 2022 Malung-Sälens elverk AB. Kan vi besluta enligt förslag? 22 årsredovisning 2022 Malung-Sälens elnät AB. Kan vi besluta enligt förslag? 23 årsredovisningen för 2022 Malung-Sälens fibernät AB. Kan vi besluta enligt förslag? 24 årsredovisning 2022 Malung-Sälen företagshälsa AB. Kan vi besluta enligt förslag? 25 årsredovisning 2022 Kommunassurans Syd försäkringsaktiebolag. Kan vi besluta enligt förslag? 26 årsredovisning 2022 Västerdalsbanans intresseförening. Kan vi besluta enligt förslag? Ja.
Då går vi in på ärende 27. Det är lokal handlingsplan för besöksnäring Malung-Sälen 2023. Förslag till beslut. Ett lokal handlingsplan för besöksnäring för Malung-Sälen 2023 godkänns enligt bilaga 1. Ordet är fritt och då går det till Åsa Hedlund, Socialdemokraterna. Varsågod Åsa. Presidieledamöter och åhörare, jag ska inte förlänga debatten allt för länge, men på sidan 6, aktiviteter, sjunde blåa rutan, där står det arbeta med att utveckla infopoints, både fysiska och digitala. Jag har inget yrkande, men jag har ett påpekande. Kultur- och fritidsförvaltningen kommer inte att inrätta någon digital infopoint och bekosta det. Däremot är jag för lokala fysiska turistbyråer. Tack för ordet. För det. Ordet är fritt. Jag ser ingen på talarlist. Jo, Thomas Eriksson, Liberalerna. Varsågod. Presidieledamöter och åhörare, jag ska fatta mig ganska kort. Jag har heller inget yrkande i det här, utan jag hoppas bara helt enkelt att det här, den här och kanske nästa år är sista gången vi får se såna här. Och att vi får effekt av det här beslutet som jag tagit tidigare då, om holdingsbolaget, utträder holdingsbolaget, och tidigare beslut som fullmäktige har tagit att lämna Visit Dalarna. Där vi får en ren handlingsplan för sånt som vi själva ska göra i vår kommun tillsammans med SIT och Destination Sälenfjällen och andra aktörer och företagarföreningar här, att vi hittar så småningom den här egna lokala besöksnäringsstrategin. Men det här är ett sätt ändå att på något sätt få till och få in och få lite för de pengar vi pytsar in, 2 miljoner till Visit Dalarna. Så man vill väl ha det på papper då, och vi får väl acceptera det. Tack. Tack för det. Jag ser inga händer. Kan vi anse debatten avslutad? Finns det ett förslag till beslut, och det är beslut enligt förslag. Kan vi besluta så? Då är det ärende 28, utbyggnadsplan för fastighetsnära insamling av förpackningar, Malung-Sälens kommun. Då är det 3 punkter som är till beslutsförslaget. Kommunstyrelsens förslag till kommunfullmäktige. 1. Förslag till utbyggnadsplan godkänns. 2. VAMAS ansvarar för inrapportering av uppgifter till Naturvårdsverket enligt 9 kapitlet, 2 paragrafen, 1, 2, 3, 4, 7 och 8 i förordningen om producentansvar för förpackningar. 3. Service- och teknikförvaltningen ansvarar för inrapportering av uppgifter till Naturvårdsverket enligt 9 kapitlet, 2 paragrafen 5 och 6 i förordningen om producentansvar för förpackningar. Ordet är fritt. Ingen begär ordet. Kan vi gå till beslut? Kan vi besluta enligt förslag? Då kommer vi till avsägelser och val. Då har vi bland annat en avsägelse från Bente Mellqvist Danielsson som avsäger sig samtliga förtroendeuppdrag i Malung-Sälens kommun. Kan vi bevilja den? Och samtidigt också begära ny räkning till fullmäktigeplatsen. Och sen har vi en avsägelse från Fredrik Wikman som avsäger sig samtliga politiska uppdrag gällande Malung-Sälens kommun och bolagen. Kan vi bevilja den och också där begära ny räkning? Okej.
Sen har vi en avsägning från Emelie Fjälldal som önskar kliva av platsen som ersättare i Bun med omedelbar verkan då hon flyttar från kommunen. Kan vi vilja den? Och sen har vi också en avsägelse från Sten-Ove Reinhold och det gäller socialnämnden. Kan vi vilja den också? Det var en hel del avsägelse. Sen ska vi göra ett val av nämndemän till tingsrätten. Och då får ordet gå till Jörgen Norén som är valberedningens ordförande som kan berätta och förklara vilka namn som finns nominerade. Tack, ordförande. Bara kort om det här valet då. Ordförande, ledamöter. Vi ska ju på uppdrag av tingsrätten i Mora utse 7 stycken ledamöter från våran kommun och de ska tas med hänsyn till ålder, kön, etnisk bakgrund och yrke. Och valberedningen har ett förslag på 7 namn som vi tycker reflekterade mycket bra. Så att vi var en enig valberedning som föreslår då de här personerna och de representerar då inte något politiskt parti utan de är ju sig själva i tingsrätten. Så därför är förslagen Kjell Pedersen, Ronald Johansson, Peder Holmqvist, Erika Lindros, Artema Dyllev, Maria van Beek och Angelica Arthur. Tack. Tack för det, Jörgen. Finns det ytterligare förslag? Kan vi välja de föreslagna? Sen har vi val av ledamot i barn- och utbildningsnämnden. Då får Jörgen redovisa valberedningens förslag. Ja, och då är förslaget Helle Westman, Moderaterna. Finns det ytterligare förslag? Kan vi välja den föreslagna? Val av ledamot i kultur- och fritidsnämnden för LPO. Varsågod Jörgen. Och då är valberedningens förslag med Maj Larsson, LPO. Finns det ytterligare förslag? Kan vi välja den föreslagna? Val av ersättare i kultur- och fritidsnämnden också för Landsbygdspartiet Oberoende. Och då är valberedningens förslag Rebecka Larsson, LBO. Finns det ytterligare förslag? Kan vi välja den föreslagna? Val av vice ordförande i kultur- och fritidsnämnden. Varsågod Jörgen. Då är förslaget från valberedningen Maj Larsson, LPO. Finns det ytterligare förslag? Kan vi välja de föreslagna? Val av ledamot i valnämnden. Varsågod Jörgen. Där är valberedningens förslag Britta Solin, Moderaterna, och då hon var ersättare tidigare så finns det också ett förslag på att Mikael Östling blir ny ersättare. Finns det ytterligare förslag? Mikael Östling, varsågod. Nej, förlåt, det var valberedningen. Förlåt, jag tar tillbaka det. Det finns alltså ett förslag, det är Britta Soling som ordinarie ledamot i valnämnden. Kan vi välja den föreslagna? Då har vi val av ordförande för valnämnden. Varsågod Jörgen. Och där är förslaget Ronny Larsson, Socialdemokraterna. Finns det ytterligare förslag? Kan vi välja en föreslag nu? Val av ledamot i kultur- och fritidsnämnden. Varsågod Jörgen. Där har jag inte i mina papper något namn just nu. Martin Kagerman, Moderaterna. Ni har hört en föreslag nu. Finns det ytterligare förslag? Kan vi välja en föreslag nu? Vad?
Ta det lugnt i det. Val av ledamot i valberedningen ska vi se här. Ja, och nu var det som jag var inne på tidigare då, jag blandade ihop valnämnden och valberedningen. Men det här är kommunfullmäktiges valberedning och där är förslaget Britta Solin, Moderaterna, som ordinarie och som ny ersättare Mikael Östling. Ni har hört förslagen, finns det ytterligare förslag? Kan välja om föreslagna. Val av ersättare i barn- och utbildningsnämnden. Där är valberedningens förslag Gunnar Nilsson, Moderaterna. Finns det ytterligare förslag? Kan välja en föreslagna. Ytterligare ett val av ersättare i barn- och utbildningsnämnden. Varsågod Jörgen. Och då har vi valberedningens förslag Håkan Gossas, LPO. Finns det ytterligare förslag? Kan vi välja en föreslagna? Då är det ett val av ledamot i socialnämnden. Varsågod Jörgen. Där är valberedningsförslag Lena Liljer, LPO. Har vi fler förslag? Kan välja en föreslag där. Så, då har vi gått igenom allihopa dem. Då går vi in på svar på motioner, interpellationer och frågor och då går vi in på svar på interpellationerna och den första då är en interpellation från Arne Söderbäck till Hans Unander. Och finns det, då ska vi se här. Frågan är om finns det andra sätt att spara än det föreslagna. Så varsågod Hans Unander. Tack ordförande. Fullmäktige ledamöter och åhörare. Arne Söderbäck, LPO, har ställt frågan till mig enligt följande. Finns det inga andra sätt att spara på än det föreslagna? Arne Söderbäck inleder interpellationen med att oppositionen och Landsbygdspartiet inte fått insyn i beslutet att kommunen behöver spara mellan 50 och 80 miljoner, jag skriver här. Okej. Jag vill börja med att informera kommunfullmäktige att enligt majoriteten så ligger besparingsbehovet på mellan 40 och 50 miljoner för 2024. Detta för att kommunfullmäktiges ekonomiska mål ska kunna hållas. Majoriteten tillsammans med oppositionen i kommunstyrelsen har lagt fram ett besparingsförslag på cirka 25-30 miljoner som innebär besparingar och en del personalminskningar. Vid kommunstyrelsens sammanträde kom det inga förslag på ändringar eller minskade ökade åtgärder för att nå en ekonomi i balans. Jag som ordförande i kommunstyrelsen sammanfattade diskussionen i kommunstyrelsen där samtliga närvarande ansåg att kommunen måste spara pengar för att inte skjuta framtida ekonomiska problem framför sig. Jag är även glad att oppositionens företrädare tog det ansvaret för att kommunen långsiktigt ska ha en hållbar ekonomi. Om Arne Söderbäck nu anser att det beslut som en enig kommunstyrelse fattat är fel och om det finns andra sätt att spara på så är vi från majoriteten beredda att ta emot dessa förslag. Det är mitt svar. Tack. Det är lite fascinerande. Jag skriver, finns det inga andra sätt att spara på? Och Hans skriver allt sitt svar och så säger han, ställer han samma fråga, finns det andra sätt att spara på?
Och det är lite fascinerande att vi tycker precis likadant, du och jag. Om jag ställer frågan, finns det andra sätt att spara på, så finns det två sätt att svara, ja eller nej. Och inte med en motfråga, men det är kanske så det politiska spelet är. Att om man ställer en fråga så får man en motfråga tillbaks som svar. Det roliga är ju att det här är samma svar, finns det inga andra sätt. Och jag ska säga från början att för min del och från LPOs sida så är det självklart så att vi kommer aldrig att backa på att vi ska spara på bunn och sås. Det är de två sista sakerna vi ska spara på. Och det är där vi spar mest. Och då kan man tänka sig att det finns tre olika saker att komma till. Det är inkomster på olika sätt om vi kan få det. Det är besparingar om vi kan få det. Och om prioriteringar om man tittar på det. Och jag har ett helt förslag. Men det är så att det gamla hör ihop med nuet och nuet hör ihop med framtiden. Så man måste titta bakåt och se hur har vi hanterat kommunens pengar tidigare. Så vi inte gör om samma misstag nu framöver. Jag ska bara dra lite förslag på vad vi skulle kunna få in pengar på. Hur vi skulle kunna bespara och hur vi kan omprioritera saker och ting. Jag ska bara läsa någonting när det gäller barn först som jag inte tycker som kom nu under när vi satt här. Så kom det en av de som sitter och tittar på oss på tv. Ja, nej. Sanningen är just nu att barnen inte får böcker, inga matteböcker. Föräldrarna får veta att det inte finns pengar till pennor och papper. De behöver inte lära sig skriva för de kommer ändå bara att jobba med pador. Jag antar att det är paddor. Alla resurser barnen behöver försvinner. En pappa till ett handikappat barn har sagt till mig att de måste flytta från kommunen för deras barn kan inte följa med i skolan. Och östlingar mage att påstå att det handlar om att man inte ska ge dem mer pengar en gång, för då kommer de att dra över budgeten igen. Det är en tv-tittare då som följer, hej förresten vem du nu är, som skriver. Jag kommer aldrig någonsin, det är skamligt att skära i första hand och mest på barna och åldringarna. Det är inte värdigt en kommun att skära där. Det finns kanske andra sätt att hantera det här. Så nu kommer lite besparingsförslag och omprioriteringsförslag och lite grann som man kan tänka sig. Sally Hilton. Den har vi investerat 3 miljoner i. Och där står, säger Mats Larsson som har rubricerat det, säger att vi kommer att få igen pengarna med råge. Då kanske vi får in 4 miljoner. Vi kan lägga tingshuset på sparlåga och blåsa av det tills vi får bättre ekonomi. 16,5 miljon. Gustavs har 5,5 miljon på sin kassa men ingen verksamhet. Vi kan tömma den på 5 miljoner och lägga ner Gustavs som ännu inte gör någonting. Vi har köpt en vägskrapa för 6 miljoner. Och det är ganska intressant när man räknar ut hur den har gått 114 timmar. 6 miljoner kostar den och man sålde den gamla vägskrapan för 600 000. Säljer man den vägskrapan då har man 6 miljoner till. Och räknar man ut på 114 timmar vad det kommer att kosta på årsvis så kostar det 750 000 på avskrivningstiden. Och det kostar bara 100 någonting om vi hyr in från någon som har en vägskrapa istället när den behövs. Vi har betalt nästan till destinationen. Nästan 1 miljon för att utreda vätgaståg. Och det tycker jag rimmar illa när magarna knorrar på skolbarnen. Vi kan börja i toppen om vi ska skära bort tjänster. Vi kanske inte är en så liten kommun som vi har behöver två kommunalråd. Vi kanske ska ta bort ett.
Vi kan se över arvoderna som du har varit inne på, Thomas, för de betalda politikerna och sänka dem. Det ger just inga pengar, men det ser moraliskt väldigt bra ut när man kommer att kräva att andra människor ska gå som står längre ner på skalan. Och barackernas kostnaden har vi lärt oss, cirkusen där. Vi kan se över rekryteringar, för de har inte varit 100-procentiga minsann genom åren. Förra socialchefen fick gå med ett avgångslag ett par miljoner. Vi kanske ska börja på att rekrytera på ett annorlunda sätt. Den nya socialchefen har en årslön omräknat på 218 000 i månaden. Och snittlönen för socialchefer i landet är 78 000. På något sätt måste vi börja på rätta mun efter matsäcken. I valkampanjen så var Hans ute och lovade att om de vann valet så skulle hemtjänsten och jag tror också vårdpersonal få skor och vinterjackor. Och jag vet inte om det ska gå på kommunens bekostnad eller om det ska gå på Socialdemokraternas bekostnad. För en arbetsgivare har rätt att tillhandahålla skyddskläder. Men sannolikt inte vinterjackor utifall S vann valet. Så det lär väl kanske inte drabba kommunens ekonomi. Ska vi se. Vi har ju väldigt många felrekryteringar som har kostat oss oerhört mycket pengar. Och där bör vi bli bättre på att rekrytera framöver till olika tjänster. Patienter som inte är färdigbehandlade betalar vi 10 000 kronor dygnet för när de ligger kvar i Mora eller Falun. Och då har vi en vårdavdelning uppe i Lima på Skålmogården. Och den gör vi nu om till personal, övernattningsboenden. Och det blir rackans dyra personal, övernattningsboenden, när man tänker på alla som borde få komma hem istället. Vi skulle kunna minska antalet ledamöter i olika nämnder från 9 till 7. Malungs centrum, det var lite roligt. Där begärde jag fråga om vem som jobbade med Malungs centrum. Och jo, det hade två konsulter tagit fram ifrån Sälen. Och då begärde jag att få fram den där. Och den kom fram sen, Hans. Du hade den viss hemma hos dig och sen lämnades den till kommun. Var inte så? Jo, det var det. Och det var lite roligt. Den var aktuell nu, den jobbade man efter fick jag höra. Så jag fick ut den så jag läste den. Och första rubriken var, vi ska börja med att göra om garveriet till museum. Och det har ju brunnit ner för länge sedan. Men den utredningen kostade 200 000. Det pågår ett icke så, jag vet inte om det är hemligt eller inte, vätgasprojekt i den här kommunen. Som det satsas bra mycket pengar i. Vi har betalt vad jag har hittat uppåt 1 miljon till destinationen för att utreda vätgaståg. Och man kanske skulle börja med att säga, ska vi ha vätgaståg? Det enda som jag kan hitta överhuvudtaget vätgaståg, det är en som går kommersiellt. Det är ett i Tyskland som har lagt ner för det visar sig vara för farligt ur explosionssynpunkt och att det inte fanns någon lönsamhet. Vi har en konsult som jag tyvärr inte vet hur mycket han kostar från Alamanco. Och han har minsann lyckats. Jag har varit in och läst hela deras beskrivning på hur de jobbar. Hur de lyssnar framförallt på personalen och hur de och så vidare. Och han har ju ställt till det med den här heltidsresan så folk kliver av därför att de inte får jobba deltid. Ja. Jag hittade så jättemycket roligt. Vi har betalt 1,5 miljon för några år sedan
till cykelvägar åt destination Sälen, i Sälen. Alltså, det är pengar som bara vi lortar iväg, som överhuvudtaget inte har någonting här att göra. Så jag menar på att det finns sätt att spara, det finns sätt att finansiera, det finns omprioriteringar. Men jag kommer aldrig att gå med på att vi spar på äldreomsorgen, LSS och barna. När det gäller barna så vet jag inte, jag tittar på Erik. Så såg jag någonstans om det är sant eller inte att man skulle ta bort skolkuratorn på mellanstadiet. Det är ett förslag, ja. Och samtidigt vet vi att psykisk ohälsa för barn just i den åldern ökar katastrofalt. Där kommer också, fast inte vi har fått hit gängkriminaliteten, kommer just de bitarna. Tar vi bort resurspersonerna inom skolan så får de svagaste, absolut svagaste. Ska jag vara tyst? Ja, det finns ju en överenskommelse på talartider i fullmäktige som det var jag inte medveten om. Jag kan fortsätta ett bra tag till, men jag avslutar här då som återkommer strax. Det går så bra det. Sen vill jag påminna ledamöter att av respekt så ska vi föra en politisk debatt. Vi debatterar inte enskilda tjänstepersoner i talarstolen i fullmäktige. Då får man gå på den respektive politiska nämnd som ansvarar för det i sådana fall. Så, då går ordet till Hans Hernander, Socialdemokraterna. Ja, ordförande, fullmäktigeledamöter och åhörare. Ja, Arne Söderbäck, det är väl väldigt bra att du kommer med förslag. Men försök för Guds skull, håll dig till sanningen. Du vet ju inte vad du pratar om i vissa frågor. Alltså, du säger att en väghjul kostar 6 miljoner. Det har inte kostat några 6 miljoner. Nej. Och du kan få reda på det exakt här när jag frågar ekonomichefen. 4,9. Alltså bara ett fel. Så kan man gå vidare här och titta liksom. Du häver ur det ena efter det andra. Du bara skjuter från höften så värsta kåbojen. Försök att hålla dig till fakta om vi ska kunna ha en bra debatt i den här lokalen. När det sen då gäller liksom färdigbehandlade i Lima till exempel. Jag tar ett exempel. Ja, vi hade väl inte haft någonting att satsa emot att satsa i Lima. Men problemet är att vi får inte ens folk till den avdelningen vi har i Lima idag. Kan ta ett annat exempel här. Hemtjänsten och skol. Du frågar om det är Socialdemokraterna eller någon annan som ska betala det. Nej, men alltså det är väl klart att det ska gå över kommunens budget. Självklart. För det var ett vallöfte som vi satt ut till personalen. Att vi skulle se till att de skulle få skyddsskor och de skulle få, vad heter det, vinterjackor. För att de är ute i en arbetssituation så att de behöver det. Det är politiskt driven fråga för att vi tycker att det är en viktig fråga. Vi har fört den tillsammans med Moderaterna i samband med våran majoritetsmöte. Och Moderaterna, precis som oss, tycker att det är en jätteviktig fråga vi måste lösa. Vi pratar här om Malungs centrum och någon utredning som jag har gömt hemma. Ja, det är inte första gången jag har hört av Arne Söderbäck att jag har gömt någonting. Men det är heller inte riktigt. För det har funnits liksom hela tiden på service och teknik. Och den har funnits liksom, utredningen finns ju på kommun. Men jag hittade den i bakom min rygg på kommunen. Där vad heter det, en av högarna som var från kurstid när det var utskrivet. Men det är klart att det fanns liksom här. Det finns ju allt sånt. Och du säger liksom, ja vi ska göra någonting åt tingshuset. Ja men, var ska du göra av Vamas då? Det är ju för att Vamas behöver mer lokaler borta på Mården, nej vad heter det, montören. För att vi ska liksom lösa den situationen så att inte de behöver göra helt nya byggnader för nya kontor. Ta gärna lite mer liksom seriöst på de siffrorna du säger och vad du liksom häver ur dig. För att folk som ser på det här, folk som hör på debatten kan ju tro att du har rätt.
Men du har ju inte det i alla frågor, utan du bara drar till med någonting. Så håll dig till sanningen, snälla Arne. När det sen gäller liksom det övergripande, så är det klart, ja, men formellt skulle vi kunna sälja Hilton, vi kan sälja Väghylla, vi kan sälja vad som helst. Men det är ju precis som man plockar ut pengar ur bankboken. Och sen så häver man i det i driften under ett eller två år. Och sen så är de båda Väghylar och Hilton och allting borta. För vi måste se till att det går upp plus minus noll varje år. Inte bara ett år, inte kanske två år, utan det måste gå ihop längre fram. Och därför så är det ju jätteviktigt att... Och jag ska titta på den här listan. Jag försöker skriva upp allt, Arne. Det kanske finns liksom... Det finns några uttryck att även en blind höna kan ju hitta något korn. Så att jag ska titta, det kan finnas liksom någonting i det här du säger också som går an att titta på. Men snälla... Håll dig till sanningen. Tack. Tack för det. Då går ordet till Carina Albertsson, Socialdemokraterna. Varsågod. Jag har varit väldigt tyst idag. Har ni observerat det? Men nu har jag laddat. Varför ställer du en fråga som du vill besvara själv, Arne? Varför startar du en interpellationsdebatt och du är inte intresserad av svaret, ja eller nej? Du vill komma med dina egna förslag. Och jag var med om ett historiskt beslut i den här församlingen. Och det har jag aldrig varit på de åren jag har varit engagerad politiskt. Och det var en enig budget. En enig budget, som Thomas sa också. Jag har aldrig varit med om det. Och dessutom... Så det du skriver från början gör mig riktigt förbaskad. Kommunstyrelsen, där är du med Arne, har utan insyn från oppositionen tagit beslut. Mig veteligt så är alla våra församlingar består av opposition och majoritet. Tillsammans ska vi driva politik. Det är ju inte så att någon får stå utanför dörren och inte delta. Hur kan du skriva en sån sak? Det här gör mig upprörd, Arne. Mikael Östling, Moderaterna, varsågod. Presidieledamöter, åhörare. Alltså, ja... Precis som hon säger, alltså... Det finns så många faktafel i det här som man drog så att... Jag tänker inte kommentera allting. Däremot så måste jag be dig, snälla Arne. Du går på en enskild tjänsteperson här och talar om att hon har 218 000 i månadslön. Var fick du det ifrån? Det är en hiskelig skillnad på vad man fakturerar och vad man har i månadslön. Det är en riktigt stor skillnad. Annars tror jag att du ska börja lära dig lite ekonomi innan du ställer dig här och diskuterar. Tack. Tack för det. Då går ordet till Carina Albertsson, Socialdemokraterna. Varsågod. När jag nu var otrevlig så ska jag fortsätta. Vi har ju fördelat ut ersättning dessutom på oppositionsråd. Vi har två stycken. Och då förväntar man sig göra ett jobb, inte säga att man stod utanför dörren. Tack för det. Talarlistan är tom. Nej, Arne Söderberg, Landsbygdspartiet. Därefter Mikael Östling, Moderaterna. Det brukar ju vara så att om man säger någonting som biter, då blir folk förbannade. Och det är väl så det är just nu. Då blir man ilsken, för man känner att det här är åt helskotta. Jag kommer aldrig att låta Vamas kontor gå före skolbarna. Jag kommer aldrig att låta det gå förbi de äldre som är på hemtjänsten. Aldrig någonsin.
Och sen får ni gaffla hur mycket ni vill, hur mycket fel jag har och hur idiotisk jag är och kacklar. För mig är det viktigare än någonting annat att bevara barna och barnas rättigheter och de äldre. Går ordet till Mikael Östling, Moderaterna. Varsågod. Presidiet, ledamöter och åhörare. Ja, nu när Arne pratar om Vamas kontor så misstänker jag att han härleder tingshuset som han nämnde tidigare. När det gäller tingshuset så äger kommunen det. Det har stått tomt ända sedan kulturskolan gick därifrån, och när kulturskolan var där så användes trots allt bara en väldigt liten del av det. Det har alltid varit uppvärmt av förklarliga skäl, för annars skulle det bli förstört. Det innebär att vi har haft driftskostnaden på det i alla fall. Ställer man till det så kommer vi att kunna avyttra minst två lokaler som kommunen står och betalar för idag. Så när det kommer till just tingshuset så är det ingen förlustaffär i den bemärkelsen. Sen kan jag ju också tycka att det är lite märkligt att man, som Karina sa här, att man säger liksom att man inte har fått någon insyn. Vi anser att vissa av dessa besparingar är helt felriktade och undrar därför, och så vidare och så vidare. Landsbygdspartiet hade en ledamot närvarande i kommunstyrelsen. Han hade inga invändningar mot det här, vad jag vet. Samtliga gick med på det här beslutet. Om då Arne var på älgjakt under det mötet så kan givetvis Arne ha en annan åsikt, men det blir lite konstigt när man säger att man inte hade någon insyn och inte hade några invändningar, för en representant från ert parti var närvarande. Hade man haft en annan syn så är det bara att yrka på det man tycker. Tack. Tack för det. Då går ordet till Hansen Anders, Socialdemokraterna, därefter Karin Albertsson, Socialdemokraterna. Tackar ordförande, fullmäktige, ledamöter och åhörare. Jag, Arne Söderbäck, jag är inga arg. Jag tycker det är roligt med politisk debatt. Men håll oss till sanningen och fortsätt att hålla oss till sanningen. Det är viktigt i en demokrati att vi gör det. När det sen gäller frågan om hur vi liksom ska kunna rädda ekonomin för både barn- och utbildningsnämnden och socialförvaltningen, så är jag precis lika bekymrad som du. Vi har haft eller 2017 så hade vi en tuff resa redan då, och då tog vi stort sett allting som vi kunde ta ifrån kommunstyrelsen för att föra över pengar direkt till barn- och utbildningsnämnden och till socialförvaltningen. Så stora delar av de besparingarna som vi tog ifrån kommunstyrelsen sköt vi raka vägen till barn- och utbildningsnämnden och till socialförvaltningen. Precis som vi ville, precis som en majoritet i fullmäktige ville, och precis som jag utgår från att Arne Söderbäck vill. Jag vill heller ingenting annat än att ge mer pengar till skola, vård och omsorg. Och därför så lär vi försöka, även hur jobbigt det blir, så måste vi försöka att ha en besparingsdiskussion där vi inte långsiktigt ställer kommunen och kommunens invånare i ett läge där vi inte klarar av ekonomin. Vi måste ju se till att plus och minus går ihop. Och det är inte svårare än så att ingen av oss kan gå in på Lidl, Konsum eller Ica eller Hemköp, vart vi nu väljer att handla, och lägga upp varor för 120 kronor och sen har vi en 100-lapp och säger till kassörskan, kan inte jag få de här grejerna för 120? Gör ett sånt försök, får ni se om det går imorgon. Precis samma situation har vi i kommun. Vi har inte pengarna. Och hade vi pengarna så ingen... Jag ska vara med dig direkt, Arne Söderbäck, på att vi ska ge ut mer pengar till både barn, eller vad heter, barn och äldre och allt det här. Men nu finns inte de där pengarna tyvärr.
Och det, jag ska gå igenom listan och jag ska lyssna på tvn här en gång till sen när jag får tid. Och kolla om det finns någonting som jag kan hitta. Men en stor del av de här besparingarna som du föreslår, det är egentligen samma sak som att hugga skogen eller sälja aktier i elverket. Det är en engångsgrej som gör att vi får pengar vid ett tillfälle. Men vi behöver pengar nästa år, året därpå, om 10 år framåt. Så att det går runt det här. Tack. Tack för det. Då går ordet till Carina Arbetsson, Socialdemokraterna. Därefter Thomas Isaksson, Landsbygdspartiet Oberoende. Nu är jag mindre ilsk. För det var jag som var ilsk. Det var 3 saker. Och nu börjar jag tappa tråden. Ja. Det första var i alla fall att opposition är ju inte ett parti i den här kommunen, utan vi har flera. Så det var flera oppositionspolitiker deltagande och är i den här församlingen och i KSO, AU och i andra nämnder också. Sen var det du sa om medicinskt färdigbehandlade. Och egentligen så tror jag att du och jag värnar om samma grupper. Och jag har tänkt jämt att vi, det är ju vem avgör när man är medicinskt färdigbehandlad. Är man medicinskt färdigbehandlad? Här har vi varit ganska generösa i kommunen. Vi har vägrat att ta hem för att de är inte medicinskt färdigbehandlade. För att de inte ska behöva gå hem de gamla. Och det kostar en slant, ja. Och det här är ju nu då att då ska vi tvinga fram något som är mellankommunala, regionala vårdplatser. Förr i tiden så köpte regionen 5 vårdplatser där man fick mellanlanda sina patienter. Och då hade de fortfarande vårdansvaret för de här. Så att det där med... Om vi ska tänka på den biten så tänker jag att ja, det är bra de får vara kvar en natt på lasarettet till om de inte är färdigt skick att komma hem. För då åker de fram och tillbaka över skogen. Så där håller jag inte riktigt med dig. Sen kan jag också tycka, precis som dig, att ibland kan man tycka att det lortas bort pengar på fel ställen. Men alla lär spara. Och jag tycker inte att alla sparar jämt. Och pennor finns det. Det var en parentes. Då går ordet till Thomas Isaksson, Landsbygdspartiet Oberoende. Varsågod. Ja, ordförande. Jag vill bara förtydliga lite grann kring det här med kommunstyrelsen och en enig kommunstyrelse som fattade beslut om besparingar. Ja, jag satt med på beslutet. Vi fick det här presenteras för oss direkt på mötet. Inga handlingar innan. Det var en ganska lång presentation, väldigt omfattande material. Och en hel del av sakerna som kom upp där var helt naturliga att man faktiskt gör och som man skulle ha gjort för länge sedan. Strukturförändringar som kommunchefen sa. Det är ingenting nytt, det skulle man ha gjort för länge sedan. Och ett sånt här förslag kan man ju inte bara komma med motförslag eller andra idéer på ett sittande möte. Vi fick dessutom en uppmaning från både kommunchef och från ordförande att vi skulle vara eniga. Det var en önskan om att vi skulle vara eniga på mötet. Och ja, jag håller med om att vi behöver spara pengar, vi behöver göra stora förändringar. Men att använda det på det här sättet som det görs här, det tycker jag inte är okej. Tack. Tack för det. Då går ordet till Hans Anders, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack herr ordförande. Ordförande, fullmäktigeledamöter och åhörare. Ja, Thomas Eriksson va? Eller, Isaksson, förlåt. Thomas Isaksson, LPO. Jag kan inte erinra mig att jag sa att det skulle vara en enig kommunstyrelse. Men jag kan troligtvis ha sagt att jag skulle vara glad om det fanns en enig kommunstyrelse i den här frågan. För det visar att det finns ett ansvarstagande från oppositionen. Det visar att vi förstår att vi måste göra någonting i en svår och tuff ekonomisk situation.
Sen är det som så att det är upp till var och en i alla politiska församlingar, nämnder och styrelser att ta en annan uppfattning om de kommer ifrån en kommunchef eller om det kommer från ett kommunalråd eller om det kommer från en opposition. Så är det alltid fritt att ha en annan uppfattning. Och jag var väldigt noga med att i processen, och det hoppas jag de andra kommunstyrelsen som var med kan bifalla på eller bekräfta. Jag var väldigt, väldigt fråga, är vi redo att gå till beslut? Och sen var jag tyst enormt länge innan jag sopade klubban i bordet. Och när klubban fall i bordet så då fanns det inga andra förslag till beslut. Och då uppfattade i alla fall jag det som så att då är det en enig kommunstyrelse. Och jag var väldigt glad för det. Och det kan jag i ärlighetens namn säga. Att jag har faktiskt ringt till oppositionens ledare. Jag har ringt till dig också och sagt som så att jag tyckte att ni steg i mina ögon. För att ni tog ett ansvar för kommunen och kommunens ekonomi långsiktigt. Så det ska ni ha en heder av i mina ögon. Det är väldigt rejält liksom att ni såg det. Så jag har inte försökt ifrån min sida att spela något fulspel i den här diskussionen. Sen är det som så att alla, känner man att inte man har tillräckligt med material att fatta beslut på, så kan man ju, man kan avstå, man kan rösta emot, man kan göra vad som helst. Och jag försökte då inte liksom att tvinga in någon i det ena eller andra, men det är min bild. Och är det så att jag skulle ha gjort det, så då ber jag om ursäkt för det. Men det upplevde jag faktiskt inte att jag har gjort. Så ordförande, det var väl liksom mer ett tillkännagivande. Men tack ändå. Tack för det. Då går ordet till Mikael Östling, Moderaterna. Därefter Arne Söderberg, Landsbygdspartiet. Presidieledamöter och åhörare. Ja, jag själv var i oppositionsråd. Det förutsätter ju att när man vet att någonting är på gång så får man ju gissa lite. Kommer jag att tycka som majoriteten eller inte? Om man anser att svaret är inte, då kanske man ska plocka fram ett förslag och ta med sig på mötet. Den 14 augusti hade kommunstyrelsens arbetsutskott ett möte. Beslutet som blev där. Kommunstyrelsens arbetsutskott beslutar vid kommunstyrelsens sammanträde den 2023-09-12, alltså i grova drag en månad senare, redovisas förslag till anpassningsåtgärder som en följd av beslutad årsplan med budget för och så vidare. En månad innan talade man alltså om att på kommunstyrelsen så kommer man att lägga ett förslag. Helt öppet att under en månads tid komma med de förslagen man hade då. Väljer man att inte göra det? Nej, då kan man som Hans Nander säger, antingen avstår man eller också är man med på de förslagen som läggs fram. Eller också röstar man mot. Tack. Slutsatsen var att det är lätt att stå här och gnälla och när man kunde ha gjort ett jobb och lagt fram förslagen som ett skarpt förslag. Då hade det till och med funnits på papper på kommunstyrelsen vilka besparingsförslag man skulle vilja lägga. Tack. Tack för det. Då går ordet till Arne Söderberg, Landsbygdspartiet. Varsågod. Ja, det blir mer och mer fantastiskt. Nu ska man gissa sig till vad kommunstyrelsen eller den politiska majoriteten ska lägga fram vid kommunstyrelsen. Det är ju helt otroligt. Vem kunde gissa sig till att SOM skulle gå ihop till socialmoderater? Det är liksom går inte att tänka sig. Men okej, jag ska börja gissa i fortsättningen. Det kan bli jättespännande. Sen ska jag pudla, jag har sagt fel. Jag sa pudla till dig, Micke. Jag råkade säga lön istället för intäkt när det gäller den vi inte fick prata om. Så har jag pudlat det.
Men det spelar ingen roll. Om vi inte ser till att barn och ungdomar får sitt och de äldre får sitt, då jag skäms. Sen ska jag bara rätta lite grann. Den här var väghyven. Är hon vaken, Helena? Är du vaken? Jag sa att väghyven, vägskrapan, kostar 6 miljoner. Och då sa ni 4,8. 4,8 plus moms är 6 miljoner. Går ordet till Hansson Anders, Socialdemokraterna. Därefter Mikael Lustning, Moderaterna. Ordförande, fullmäktige, ledamöter och åhörare. Bara en snabb replik. Gissar är du ganska duktig på, Arne Söderbäck. Men försök hålla dig till fakta. Jag tror att det är som så att om jag kommer ihåg rätt så fanns det något uttalande också om att vi hade två väghyvlar också ett tag. Och det var också en bra gissning. Men, jo då. Det har vi också varit utsatta för. Och dessutom så lyckades vi då få nästan 600 000 för den gamla. Så räknar man av det utav den nya investeringen så kan hända det sig ännu bättre ut på mellanskillnaden. Tack. För det går ordet till Mikael Östling, Moderaterna. Varsågod. Tack. Ja, jag vet inte varför man i opposition ska sitta och gissa. Alltså, jag trodde liksom att man skulle lägga fram förslag som politiker som man själv trodde på. Inte reagera på vad andra tycker. Jag kan bara ta som exempel i Region Dalarna som jag också sitter i fullmäktige för att ersätta det i regionstyrelsen. Där sitter Moderaterna i opposition. Vi var först ut av alla med budgeten till 2024. Långt innan vi hade sett majoritetens förslag. Det kanske är någonting man borde lära sig någonting av. Då är min talarlista tom. Arne Söderbäck, Landsbygdspartiet, varsågod. Ja du Hans, du kallade mig för en blind höna. Och när jag har lyssnat på allt du har sagt, då får jag nog kalla dig för en allseende, kunskapsriktig tupp. Talarlistan är tom. Kan vi anse debatten avslutad och anse interpellationen besvarad? Då aktionerar vi sammanträdet i 10 minuter innan vi går in på nästa. Det finns korv där nere. Vill ni inte ha så kan vi fortsätta. Återupptar vi förhandlingarna och då har vi kommit till punkten gällande svar på interpellation från Vänsterpartiet om kostnadsläge simhallen. Den besvaras av Hansson Anders, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack ordförande. Ordförande, ledamöter och åhörare. Ja, jag vill börja säga som så tack Lena för interpellationen. Och sen så kan jag säga att nu är jag till korv så nu kan vi vara till 12. Men jag ska läsa upp det här ändå, försöka läsa lite snabbt. Lena Olsson har till mig ställt en interpellation hur budgeten följs när det gäller investeringen och byggnationen av en ny simhall. De uppgifter som jag idag har är att budgeten när det gäller byggnationen fortfarande håller rent ekonomiskt. Dock har
de pengar som avsatts för oförutsedda utgifter på cirka 27 miljoner kronor snart bundits upp. I dagsläget är det uppbundna beloppet cirka 23 miljoner kronor. Det vill säga att det finns cirka 4 miljoner kvar för oförutsedda utgifter. Det innebär att prognosen fortfarande ligger inom den beslutade budgetramen. Med andra ord kan man säga att som det ser ut just idag så kommer förhoppningsvis budgeten att hålla för bygget av simhallen. När det gäller frågan om hur den kommande driftkostnaden kommer att klaras så beräknas idag att driftkostnaden årligen blir cirka 20 miljoner kronor. Detta är en kostnadsökning med cirka 2 miljoner kronor mot vad som tidigare har redovisats. Denna ökning består främst på ökade räntekostnader som innebär indirekt ökade kapitalkostnader. När beslutet i kommunfullmäktige togs var SKR:s kapitaltjänstkostnader uträknade till 1,0%. Dessutom pålades det en risk på 1% inför i kalkylen. Inför 2024 har kapitaltjänstkostnaden fastställts till 2,5%. Det är viktigt att tillägga att sedan beslutet togs har pris- och kostnadsökningar samt inflation bidragit till ökade utgifter. Glädjande är emellertid att Kommuninvest beviljat ett grönt lån för investeringen. Det är inga stora förändringar, men det går åt rätt håll i alla fall. Noterbart är dock att vilka entréavgifter som sätts och hur många besökare som kommer att bada i simhallen har betydelse för resultatet på driften. Det behöver även tydliggöras att det gjorts ett tillägg på att investera och montera solceller för elproduktion för simhallens verksamhet. Avslutningsvis vill jag trots tuffa tider när det gäller ekonomi och andra kostnadsökningar säga att kommunfullmäktiges beslut om att bygga en simhall var och är ett mycket positivt beslut för kommunens medborgare och förhoppningsvis även för andra som besöker kommunen. Tack. Tack för det. Då går ordet till Lena Olsson, Vänsterpartiet. Jag får be ledamöterna att dämpa sig om man ska sitta och diskutera i bänkraderna. Det kan vara störande för de runt omkring. Varsågod Lena. Ordförande, ledamöter, åhörare om ni orkar något längre och presidie. Jag vill tacka så jättemycket för svaret på interpellationen. Som man nu är känt så det här var ju en investering som vi ville skjuta på. Och vi hade väl misstanke om när kriget kom och så där att det här kommer nog att dra med sig kostnadsökningar. Jag kan ju säga så där då att det är väl bra att det hålls liksom inom de anslagna medlen. Det som oroar mig lite det är ju de här 27 miljonerna som det återstår bara 4 miljoner kvar för oförutsedda utgifter. Och det är ju ett år kvar ungefär tills simhallen kan tas i bruk. Så att det kanske är möjligt med vidare räntan. Jag vet inte om man har upptagit alla lån man ska heller till simhallen. Det är också bra därför man snackar ju mycket på byn som vi säger i den här kommunen. Och det kan vara bra med en redovisning även så att människor får reda på alla detaljer. Men som sagt var jag tackar för svaret och jag är bekymrad över att det här i driften redan har ökat med 2 miljoner. Från 18 till 20. För då ska vi ju komma ihåg att den ökningen på driftsidan,
då ska man ju ta igen det på annat håll i kommunens verksamhet. Så det bekymrar. Sen är det ju bara hoppas då att folk går och badar. Jag har ju försäkrat mig om att det inte blir sådana där kalashöjningar som man har gjort i Falun. Och det var ju också baserat i min interpellation när man fick höra resultatet där och hur man låg back. Så är det klart att man tänker på simhallsbygget som var här. Men bekymret är nog, kommer de här 4 miljonerna att räcka till resten oförutsedda? Vi vet ju räntehöjningar. Riksbanken aviserar ju ytterligare en höjning i november. Vi får se hur de gör. Ja, det var det hela. Jag tror inte jag har liksom mer än en halv hjärna kvar. Men det går ju bra det också. Tack för det. Då går ordet till Hansson Anders, Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, tack ordförande, ledamöter och åhörare. Ja, Lena. Det är ju svårt att säga vart det tar vägen. Men jag måste ändå i ärlighetens namn säga att jag tycker det har gått bättre än vad jag hade trott. För jag har ju trott att det skulle ha dragit iväg ännu mer med allting som har varit med kostnadshöjningar och så. Sen dess att vi tog beslutet. För det har ju hänt så mycket i omvärlden och i vårt land på olika sätt som har gjort att det skulle kunna ha blivit ännu värre. Och sen hade inte jag 100 koll på liksom att vi skulle få en så pass bra redogörelse från både Penna, eller ursäkta, Henrik Jonsson och Tobias Birgersson. För det var ju en ganska bra genomgång som jag tyckte var bra. Och jag hoppas liksom att de som nu spekulerar och har åsikter om det här liksom går tillbaka och tittar på vad de två killarna sa när de stod här, för det är i alla fall den fakta som vi sitter med idag, så att vi inte liksom är med och spär på att det här skulle vara någonting annat. Jag håller tummarna för att det räcker med de 4 miljonerna och hoppas att det stannar där. Sen har vi väl lagt, om jag kommer ihåg rätt, och jag vet inte om Helena orkar nicka eller skaka huvud, och jag ska inte tilltala henne heller, men vi har nog lagt 1 miljon också utöver på det här med att sätta på de här solcellerna för att sänka driftkostnaderna långsiktigt. Och det har ju gjort att vi har fått liksom någon sån där utmärkelse när det gäller energi, att det var någon guldanläggning eller någonting sånt. Och det är ju jätteroligt att vi liksom jobbar med den biten. Och det är ju också en sån där sak som 1 miljon dyrare där gör att vi kanske får det lite lägre där. Jag tackar för interpellationen och jag tycker det är en viktig fråga så att vi får belysa det här och så att allmänheten vet vad det är för kostnader och vad vi gör. Sen håller jag med på den biten att vi måste liksom, om kommunfullmäktige nu har anslagit så mycket pengar till en simhall, så måste vi ju se till att våra medborgare har råd att vara i simhallen. För annars så skulle det ju kännas väldigt, väldigt konstigt. Så att vi vet ju att det kommer komma en ganska stor kostnad, men vi ska se till att vanliga människor även har råd att gå och bada ändå. Så jag tackar. Tack för det. Talarlistan är tom, kan vi alltså debatten avslutad och interpellationen besvarad. Då har vi ytterligare en interpellation från Vänsterpartiet som gäller medel till kommunstyrelsens förfogande, och den är då ställd till Hansson Anders, Socialdemokraterna. Varsågod Hans. Ordförande, fullmäktige, ledamöter och åhörare. Du Lena sa att halva huvudet, men jag tror inte ens en tredjedel är snart med på mig. Men
Jag ska försöka ge ett svar här på interpellationen som är ställd från Vänsterpartiet och från Lena Olsson. Lena Olsson har ställt en interpellation till mig med frågan om medlen till kommunstyrelsens förfogande har ökat de senaste 3 åren och att Lena önskar en redovisning vad medlen används under åren 2022-2023. Jag vill till kommunfullmäktige avge följande svar. När det gäller kommunstyrelsens budgeterade medel har det budgeterats enligt sammanställningen nedan. När det gäller frågan om utökning så har de ej reserverade medlen höjts med 100 000 från 2022 till 2023. Idag ligger det på totalt 500 000 kronor. Efter det att de ursprungliga budgeterna fastställs har kommunen fått aktieutdelning från Malungsälens elverk. Det av utdelningens pengar som överstigit 5 miljoner kronor har av kommunfullmäktiges beslutat att läggas till kommunstyrelsens förfogande. För att redovisa hur det har sett ut, och här har det uppkommit fel. Jag skriver fel här, det ska stå 2021, men det står 2020 till 2023, lämnas redovisning enligt nedan. Och det här är en sammanställning som jag har fått hjälp med att ta fram. Tack. Tack för det. Då går ordet till Lena Olsson, Vänsterpartiet. Varsågod. Ordförande, ledamöter och presidie och åhörare. Jag tackar för det svaret på den här interpellationen också. Och det var ju bra att få den här uppställningen. För det är också liksom, ja, jag vet inte om jag ska kalla det för rykte. Ja, nej, men liksom medlen till KS förfogande och att man tar åt sig mer och mer. Jag kommer inte att förlänga den här debatten, inte den här heller, därför att det är sent, folk behöver åka hem och sova, många kanske ska till jobbet imorgon. Det enda jag kan konstatera det är ju att det är olika från år till år, och så vet jag att det även har sett ut historiskt. Jag kan bara säga så här som godnatt att 2022, då var det valår och då fanns det mycket mer pengar. Tack. Går ordet till Hansen Anders, Socialdemokraterna. Varsågod. Ordförande, fullmäktige, ledamöter och åhörare. Ja, jag ska väl inte säga varför det kanske fanns mer pengar då, men vi hade en annan regering och det var kanske inte så dumt. Men det är som så att jag tycker det är väldigt viktigt det här som Lena Olsson och Vänsterpartiet har tagit upp. För det går så mycket rykten och det går så mycket diskussioner om siffror hit och dit. Och då är det väldigt, väldigt bra att kommunfullmäktiges ledamöter ser vart de här pengarna finns. Och även om det då står X antal miljoner på ett konto, så är det ju ingenting som Hans Unander och Mikael Östling delar ut, utan då är det kommunstyrelsen och där finns samtliga partier, tyvärr inte Vänsterpartiet och Centerpartiet, men de övriga partierna finns ju med i kommunstyrelsen, så att det är ju liksom inga pengar som några enskilda har att dela ut, utan det är pengar som hela kommunstyrelsen har. Och det gör ju också som så att vi har ju varit väldigt, väldigt försiktiga med de pengarna vi har. Och det kommer vi att fortsätta med att vara. Så jag hoppas att en stor, stor, stor del av de här pengarna som står på kontot, eller vad det nu heter, kommer att finnas kvar. Men tusen tack, Lena, för den här diskussionen. Och god natt även till dig. Då är jag tomt på talarlistan. Kan vi anse debatten avslutad och interpellationen besvarad? Då har vi ärende 50 och det är handlingar för kännedom. Kan vi besluta lägga dem till handlingarna? Med det så har vi gått igenom hela föredragningslistan för idag och jag förklarar sammanträdet för avslutat och tackar för en god debatt.